Så, god kväll alla ni som är inne och tittar på videosändningen. Det är jag, namnet står här, Dan heter jag och det är den här killen också. Det här är ju bara ett litet försnack och tittar ni i efterhand och vill komma åt den här lite mer kvalitativa underhållningen och där vi kanske kommer med någon form av analys eller åsikt åtminstone, så gå fram ungefär 11-12 minuter så kommer den normala showen igång. Så det här som är nu är bara för er som tittar live. Ni kan ställa frågor och så vidare och se lite hur det är innan vi kommer igång. Och just nu har vi suttit och valt ut lite musik. Och den som är uppmärksam kanske märker också att det saknas en person. Varför har du ätit upp Jonas, Magnus? Jag var hungrig. Nej, Jonas är sjuk. Han bor ju liksom bortom all ära och redlighet på någon ö långt bort. Och det får ju till följd av att Karn är sjuk nu. Och så. Jag håller på att multitaska, det är därför jag är lite sådär. Så här är det alltså innan sändningarna. Vi sitter, jag häller upp kaffe, Magnus multitaskar. Det blir inte så mycket vettigt sagt. Men vi tycker att det är kul. Alltså vi tycker verkligen om våra lyssnare. Alltså dig. Och vi vill gärna att ni ska få vara med lite och se hur det fungerar här bakom kulisserna. Och det är också därför vi kör den här videosändningen. Ni drog ihop 300 personer till vårt nyhetsbrev, nu är det nästan 350. Tack så mycket. Och då vill vi öppna upp lite och visa hur det kan gå till här på Radio Framåt. Precis. Magnus, du måste prata också så du kommer i storskärmen. Jaha, ja. Okej, jag pratar samtidigt som jag gör så här så att alla ser vad jag håller på med. Jag ville bara att ni skulle få det här lilla budskapet från mig till er, från Dan till er och från Jonas till er via proxy, det vill säga mig själv. Och som sagt, det är precis så här det går till, förutom att vi har polerat vårt språk och sådär. Välkomna hem till mig förresten. Här bor jag. Bakom mig ser ni några av mina böcker, min bokhylla och någon tavla. Och lite sådana där saker. Ja. Och här, ja, jag har mycket färre böcker. Det är också... Precis, men de kanske är bättre. Jag har däremot en massa bankutdrag som bra. Så att, med väldigt få siffror på. Då kan man ju göra som... Dan, vad pratade du om? Inte så snabbt. Jo, jag tänkte på en sak. De där sakerna vi ska prata om, kan du skicka länkar på det? För att jag är inte alls... Sådär med på noterna. Som ni förstår, alltså Jonas fick lämna återbud väldigt sent så att vi har fått improvisera lite och de ämnen som Jonas skulle ha förberett, vi delar ofta upp ämnena, blir svåra för oss att riktigt hinna med. Så att vi har helt enkelt fått improvisera lite, men det kommer bli bra ändå. Liksom. Det är inte ingen snack om det. Vi har alltså en live-chatt igång i kommentarsfältet här nedanför på realisten.se. Kollar ni någon annanstans, gå in på realisten.se istället. Det ligger överst där. Då kan ni också diskutera. Och där har vi fått en fråga som kanske inte behövs så mycket diskussion. Men Dander frågar, vad tycker ni om alla svenska byggnadsföretag som importerar arbetskraft från öststaterna när det finns gott om arbetslösa inom bygg och snickeri? Ja... Vad tycker vi om det? Nej, men det är väl klart vansinnigt. Det är väl klart att så länge vi har arbetslöshet i Sverige så ska de arbeten gå till svenskar som inte har något arbete. Och sen är det nu så, som vissa hävdar, vilket jag egentligen inte tror särskilt mycket på, att det skulle vara så att folk inte vill ha vissa arbeten. Och visst, det finns de som inte vill ha vissa arbeten. Men det är för att de är ouppfostrade och för att de inte förstår folkgemenskap. De förstår inte att alla arbeten är lika viktiga, för det är de faktiskt. Generaler kan inte vara utan manskap och manskap kan inte vara utan generaler. Och killen som gräver latrinen är lika viktig som killen som bestämmer vart latrinen ska grävas. Så enkelt är det. Och begriper man inte det, ja, då behöver man lära sig det. Och det är därför som vi ofta säger det faktum och konstaterar det faktum att när vi pratar om framtiden, men när vi pratar om vad vi vill ha för samhälle, då måste vi komma ihåg att det samhället inte bara poppar upp från ingenstans utan att det handlar mycket om att skapa nya människor. Och det är faktiskt det handlar om. Så att vi behöver få människor som förstår att alla arbeten är viktiga, att man där genom en del av en folkgemenskap. Så det är ju såklart så. Naturligtvis så
måste jag dra ut på tiden när jag ska svamla på. Vi är dessutom bara två idag, så att det kommer behöva svamlas något oerhört. Jo. Ungefär så här bra peppar vi upp varandra inför programmen, att prata om vad som helst. Det löser sig, men uppenbarligen så vill folk lyssna ändå, så att jag tror att det blir bra. Och jag har försökt fixa mitt ljus här, för att snart har jag inget naturligt ljus kvar här från solen, så att då... Men just nu blir jag halvt bländad och känner att det kommer börja rinna svett här snart. Men visst, en svettig dag. Ja, personligen så har jag två fläktar som går, samt en sån här. Vart använder du den någonstans? Ja, där det behövs. Där det blir varmt. Ja. Du har det bra, du. Ja, det har jag. Ja. Och om ni undrar vad jag har på mig för någonting, så kan jag tipsa om en jäkligt snygg tröja som har kommit ut. Jag ska visa den lite närmare. Vänta lite bara. Oj, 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 oj. Vänta, jag förstör det nu. Jag ska se till så att de ser dig. Ja, gör det. Där. Måste jag prata samtidigt? Nej, jag har satt upp dig där så de ser dig. Det fria Sverige. Precis. In i döden trogen, står det. Det gör ju det, ja. Den här lilla klädkollektionen på ett fåtal plagg släppte vi här då på Nordisk Vision. Och ni som inte var där och inte gillar mig på Facebook har då inte fått tillfälle att köpa den. Man måste nämligen gilla mig på Facebook för att få ta del av den. Eller man behöver nog inte gilla, men man kan bara gå in och titta, tror jag. Kettil skriver, tjena Magnus, den bokserien du har i hyllan, den har jag också. Ja, det är den där svarta du tänker på. Standardverk bland svenska nationalister, tror jag. Man fick ju med krigsförklaringen till Polen med Adolf Hitlers namnteckning till råga på allt. En äkta, ja. Nej. Ja, va? Var den inte? Eller va? Jo, det är klart. Originalkrigsförklaringen. Ja, absolut. 999 kronor på hela sättet. Ja. Nej, men den är textmässigt är skit, förutom fakta. Alltså den fakta som handlar om datum och tider och sådär. Men bilderna är ju jäkligt fina. Det är mycket fina bilder i den, så att det är en sån där bra liten bok och serie att ha, tycker jag. Nu börjar det rulla in tittare. 141 tittare har vi nu. Vi brukar vara över 200 när vi kör live bara med röst. Så att... Ja, jag undrar om... vi ska se här. Jag undrar om de här personerna tittar. I sådana fall ska de få sig en liten överraskning. Där. Tyckte att det kunde vara vettigt för dem att få veta det. Sådär, ja. Ja. Har du förberett många såna här? Ja, jag har ju några stycken som jag tänker visa under sändningen faktiskt. Ja. Jag ser nog att det är ett 50-tal inne och lyssnar på ljudströmmen. Ska vi koppla upp oss mot dem och säga åt dem att så där kan de inte hålla på? Nej, men det är bara löjligt. Ja, jag ser. Eller varför det? Jag förstod inte vad du pratade om, ärligt talat. Men det gör ingenting. Hej, ni som lyssnar på Radio Framåt. Ni vet att vi också sänder med video ikväll. Dra igång om 3 minuter. Men vi har redan nu ett försnack på realisten.se. Gå in på realisten.se, högst upp är det bara klicka och vara glad. Där kan ni se mig och Magnus lika vackra som alltid. Det betyder faktiskt ingenting, men vi är lika vackra som alltid. Så kom dit. Vi börjar snart sända här också, men det är bara ljud. Och det är bara en tredjedel så kul som att se oss också. Precis. Så, nu är det bara ni videomänniskor som är kvar. Kan jag stänga den där Skype, eller? Ja, det behöver vi inte. Jag fick en fråga här om jag fortfarande bor i Tyskland, och det gör jag fortfarande. Sen fick vi en låtönskan. Jag vet inte om vi kommer hinna det. Sen kommer en fråga vad du väger, Magnus. Och jag väger? Respektabel hydda där, säger jag. Jag väger exakt 132 kilo. I alla fall sist jag kontrollerade. Det vill säga 0,32 ton. 0,12. Vad fan blir det? 0,12 ton. 0,13. 0,13 ton ungefär. Och jag personligen anser att en man som inte använder sig av tonskalan när han väger sig. Ja, det är inte en man att tala om. Så är det ju. Osh, det kommer bli varmt i de här lamporna, känner jag. Jag har två fläktar och Dan, kolla vad jag har. Stängde av den där lampan för att se, det borde funka ändå. Du var din den här... Jag ska inte säga fula ord nu. Jag har fått bassning av så många. Du har nog fått mest bassning i och för sig. Så alltså det är så, Dan, det här är så skönt. Du vet, det fläktar precis mot huvudet. Jag har kaffe, jag har vatten. Jag köpte en ny karaff. Schysst.
Mm. Man såg ju direkt att det var tysk design. Påminner lite om era toaletter. Mm. Okej. Ska vi se. Vi börjar närma oss sändning. Är du laddad, Magnus? Ja, vad börjar vi med? Jo, den här, vi måste nästan prata om den här. Jag såg det på Expressen, eller vad det var alldeles nyss. Någon neger som hade negerpappa med, eller någon färgad. Ja, och hans son, ja. Mm. Och det intressanta... Det verkar ju vara araber eller kurder. Ja, eller något som var... ja. Och det är det som är det intressanta. Just det här med att det står liksom ingenstans att... Alltså, gärningsmännen står inte vilka det är. Däremot att det är ett afrofobiskt hatbrott. Och det är ju något invandrar. Men vi tar det i programmet. Vi kan ta det i början här. Ja. Tycker jag. Skulle du kunna göra? Så... normalt sett, Magnus, kan ju jag kontrollera din volym och muta dig och sånt. Men så, det kan jag inte nu när vi kör här. Så att du måste helt enkelt tänka dig för. Jaha. Nej, gör inte det. Nej. Så. Ska bara se så att ljud fungerar. Kommer du köra den här trudelutten också nu, eller? Ja, det kommer. Hörde du det ljudet? Ja. Bra, då fungerar allting. Då kör vi igång. Idag är det den 9 september 2013 och du lyssnar eller kanske tittar på Radio Framåt avsnitt 75. Härligt att vara tillbaka här med Radio Framåt, och det här är inte vilket Radio Framåt avsnitt som helst. Du som går där och lyssnar i din iPod eller iPhone eller Samsung eller vad du nu har. Men vadå, det här är väl precis som vanligt? Nej, det är det inte. Och varför är det inte som vanligt, Magnus Söderman? För att vi sänder med bild idag. Ja. Live, film eller vad det heter. Jag vet inte vad man säger, men det gör vi. Det är nämligen så att... Framåt. Ja, det är TV Framåt kan man säga. Så att du som går där och lyssnar på din iPad, iPod eller vad det nu var för någonting, du missar tyvärr detta faktum, eller? Ja. Nej, alltså det går att se det här i efterhand på radioframåt.se eller gå in på radioframåt.com/75, där ska det finnas. Men det går ju bra att lyssna på ljudformatet också, men man får inte riktigt hela upplevelsen. Så jag ska säga till er också att jag som håller på och svamlar och pratar här heter Dan Eriksson, och den andra killen som pratade nyss heter Magnus Söderman. Hallå! Och normalt sett är vi tre stycken här i Radio Framåt. Jonas De Gär brukar vara med oss också. Tyvärr har han med kort varsel fått lämna återbud på grund av sjukdom. Och det har också gjort att vi har fått kasta runt lite i schemat då några segment får utgå och så vidare. Men jag tror att vi kommer lyckas ändå, Magnus. Vad tror du? Det tror jag definitivt. Och för att dra igång det hela så vill jag gärna påminna alla om följande budskap. Det här är alltså ett budskap från Radio Framåt. Det här är bara för er i video. Ni andra får gå funderande. Precis. Det kommer vara lite mervärde till er som kollar på videon. Precis som att ni som kollar på videon fick ett litet försnack. Det är någonting vi vill fortsätta med, även om vi bara sänder med ljud i framtiden. Så att ni som lyssnar live ska få lite mervärde. Ett försnack, kanske också ett eftersnack. Som är lite mer avslappnat, lite mer så som vi snackar med varandra innan programmet drar igång. Så att... där, det är någonting att tänka på om man kommer vara med och lyssna live. Innan vi drog igång här, Magnus, så tog du upp en händelse som har slagits upp i nyheterna idag. Det ska ha skett i Malmö. Vad är det som har stått för någonting i tidningen? Ja, så jag såg det bara nu snabbt här innan vi gick i sändning, och jag reflekterade kort över det också. Tydligen så skulle en färgad herre, en far, varit ute och gått med sin 1,5 år gamla son. Och då skulle han, alltså någonstans i Malmö, jag vet inte vart, och då skulle han ha blivit överfallen utav ett antal personer. Till sist var de väl 10 stycken, tror jag, som, eller det hade börjat med att någon hade sparkat undan leksaken från lilla grabbens hand eller någonting där och kastat ner honom i backen, och sen hade de gett sig på farsan när han skulle in och hjälpa till där. Och jag tittar på det där, först så framgick det inte riktigt
personen i fråga, alltså, för det var hatbrott stod det, men det stod inte exakt klart tyckte jag var, vilken form av grupp han då tillhörde, etnisk grupp. Men sen stod det att det var ett afrofobiskt hatbrott. Och då förstod jag att Khan var då svart eller neger som vi vanliga människor säger. Och det som var så att säga anmärkningsvärt var att det inte stod 10 svenskar överföll eller 10 vita eller så. Nazister eller? Ja, eller nazister. Det stod bara 10 personer och det får man ju börja fundera, förstår du då. Då började jag fundera huruvida det kan ha varit andra etniska främlingar som gav sig på den här svarta mannen och hans barn. Vilket jag då är helt övertygad om att så är fallet. Mm. Jag har hängt lite snabbt på Flashback där det här såklart diskuteras. Och där pratades det bland annat om en kurdisk klan. Jag vet inte, vet inte vad som är sant och vad som inte är det. Men alla verkar ju tämligen inne på samma spår som du. Det här skedde ju alltså på någon bro mellan 2 invandrargetton. Där svenskar knappt rör sig och ännu mindre 10 svenskar i grupp som är ute för att slå 1-åriga negerbarn. Nej, precis. Och det är väldigt sällan, om någonsin jag har hört att svenskar, vare sig de är tokiga i största allmänhet eller nationalister och tokiga, eller bara nationalister, skulle ha gjort något dylikt. Jag har svårt att se eller ens tro att ge sig på en liksom 1,5 år gammal. Nej, det är inte sånt vi gör här. Det är inte sånt som ligger för oss. Däremot så kan vi se det från andra delar av världen. Vi har kunnat se från Syrien hur man avrättar barn och vi har kunnat se från Saudiarabien, Afghanistan och så vidare, där man ger sig på små ungar och små tjejer. Och sådär. Så att, ja, nej. Vi får väl se om det hetsas upp någonting över det faktum att det är 2 skilda etniska icke-vita grupper som har gjort det mot varandra. Sen ska det bli intressant att se hur det svarta samhället svarar på detta. Jag kanske Kitambe Sabuni, om han ska gå ut och säga någonting nu, han från Svenskarnas riksförbund och så vidare. Varför inte? Han ger sig ju på bögarna när de inte gör som man vill, så det är inte helt omöjligt. Nej, men faktiskt så ska det bli intressant att se, för att vi får se, för att svenskar har ju inte visat sig vara, tyvärr, särskilt handlingskraftiga många gånger när det har skett gruppvåldtäkter och liknande. Vi är ju uppfostrade på ett annat sätt och vi har lärt oss att lita på staten och sådär. Och det här har vi pratat om problematiken med det tidigare. Även om det har hänt saker att svenska faktiskt kan slå tillbaka, vilket vi också har visat. Men vi får se om den svarta befolkningen nere i Malmö, hur den reagerar som sagt. För att de behöver nödvändigtvis inte vara på samma sätt. Utan det här kan ju utvecklas till precis vad som helst. Verkligen. Och som du sa, alltså det är intressant att se hur media lägger fram det. För de skriver hatbrott, attackerades för sin hudfärg har jag sett. Och för många så tänker man nog automatiskt då att det här måste ju vara vita rasister. Det är ju det enda möjliga. Så att man inte skriver någonting annat. För oss som har lärt oss att dechiffrera media så blir det ju tvärtom. När vi ser att de inte nämner att det är rasister eller svenskar, då vet man att det är ett invandrargäng. Mm. Men det är tydligt att de försöker få det att låta som att svenskar har gått berserk i Göteborg. Eller Malmö, förlåt. Och ja, alltså det enda som man kan hoppas när de håller på med den här svartmålningen, det är väl att det kanske ska gjuta lite mod i svenskar. Det är väl det enda positiva som kan komma ur det, men generellt sett så är det, ja, det är typiskt media helt enkelt. Men hur är det, alltså en fobi då? Mm. Det är väl när man är, om jag liksom har alltså fågelfobi, då är jag väl paniskt rädd för fåglar, är det inte så? Jo. Mm. Och Bert-Åke Varg. Han spelar ugglan. Just det, otroligt läskigt. Ja, men om jag då har afrofobi så måste ju det betyda att jag är paniskt rädd för afrikaner. Ja, och framförallt så är du ett offer under den fobin. Alltså det är ingen som kan bli arg på dig för det. Nej. Men om det här är ett afrofobiskt brott. Men om jag är rädd för fåglar, jag attackerar ju inte fåglar. Jag är rädd för fåglar. Alltså om de här nu är... Fast om du blir inträngd i ett hörn av fåglar. Ja, då, ja det, nej, men det är så där man har sett det där på tv och så där. De kryper ihop och är rädda bara och skriker. Så att jag förstår inte hur det kan vara afro... Det är så löjligt. Det är så jävla löjligt. Vadå fobi? Vadå homofobi? Skulle vi sjukdomsvisa? Nej, men jag är rädd för bögar. Nej, det är jag inte. Inte ett dugg. Alltså, bara för att man tycker något obehagligt eller man tycker någonting är fel eller onaturligt eller fullkomligt sinnessjukt så betyder det inte att man är rädd för det. Nej. Faktiskt.
Utan man tycker att det inte är rätt bara. Nej, men så är det absolut. Ska jag säga också att vi får lite frågor angående din tröja, Magnus. Yes. Och du tog upp det redan här i försnacket, men för er som bara lyssnar då, så har alltså Magnus på sig en oerhört snygg... är det en pikétröja du har på dig eller en t-shirt? Ja, jag har pikén på mig, har jag. Och där står det då DFS 16... 1631. Nu står det still i mitt huvud. Men vilken fråga om vad det betydde. Ja, alltså. Det står så mycket som DFS. Det fria Sverige. Det står Sverige. Då för det fria Sverige. Och det årtal som står är 1631. Och det är inget meningslöst så här sportårtal eller så här bara ett lagnummer eller någonting. Utan det är då slaget vid Breitenfeldt handlar det om, som skedde då år 1631. Det kommer vi prata mer om en stund. Mm, precis. Jag har också en oerhört snygg tröja på mig. Det är alltså Radio Framåt-tröjan. Och den finns fortfarande på arminius.se. Din tröja är lite svår att få tag på just nu, Magnus, men det kommer väl komma möjligheter snart att beställa den. Det kommer definitivt komma möjligheter. Jag har några kvar i mindre storlekar, i medium och large. Alltså det finns en svart piqué, en vit piqué och en svart t-shirt. Det är bara Magnus Söderman som får large till mindre storlekar. och jag har alla i dubbel XL för er stora, välvuxna herrar. Mm. Och damer. Ja. Jag måste också fråga dig, Magnus, om vad du bär på för förbannelse. Mm. Du vet, när du var hälsade på mig i Berlin, mm. Jonas De Geer var med då också. Vi hade ju radio framåt helg, ett möte här nere. Yep. Men jag tror att det här är mest ditt fel, så jag tänker inte skylla det på Jonas. Vi gjorde ju några saker då, men två saker vi gjorde var ju att vi besökte Horst Wessels grav. Japp. Och vi var i Torsteiner-butiken. Japp. Sedan ni var här så är alltså Horst Wessels grav borta och Torsteiner-butiken har blivit nedstängd. Ja, jag vet inte. Jag kan inte annat än säga att det måste ju vara mitt fel. Ja, ja, det är lite väl, för vi kunde ha valt 20 andra saker att åka och se eller göra. Men just ja. De vi valde, den tiden vi hade fri, då, det är nu borta. Men alltså den där Torsteiner-butiken kunde de ju gott och väl slå ihop. För att där fanns ju inte ett enda plagg som passade. Jo, ett. Jo, det faktiskt. Det fanns små storlekar. Det fanns, ja, det fanns bara ett plagg som passade mig. Och det var 6X på det. XXXXXXXL. Schweiziska storlekar, vet du. Sydkina. Ja. Nej, men de har fått stänga butiken nu. De har ju inte fått förlängt... hyreskontraktet, som att det har varit så mycket attacker och hot mot dem. Okay. Det brukar funka. Oh. Jag vill passa på, innan vi går vidare, vill jag passa på att göra lite reklam också. Speciellt nu när vi har så här dubbelmedium. Absolut. Så dels, kolla på den här. Kolla på den här. Kolla på den här. Nya framåt. Det är fantastiskt. I mina ögon, det bästa numret hittills. Ett dubbelnummer, över 50 sidor. Finns hur mycket bra som helst att läsa i den. Skaffa den här tidningen nu. Eller teckna en prenumeration. Jag sitter och bläddrar här så att ni kan se ungefär hur det ser ut. En fantastisk tidning. Det är så mycket gott i den här, vet du. Det är så mycket bra. Det där vill ni inte missa. Och nej, verkligen inte. Passa på att säga att på lördag 14 september är det alltså demonstration i Stockholm. Det är samling 12.30 i Humlegården. Alla som kan tar gärna dit. Det kommer bli hur bra som helst. Humligården. Finns en låt för Lasse Winnerbäck där? Precis. Fast det är en cover. Jag kommer inte ihåg som är originalet. Hur som helst. Jag kan tyvärr inte komma på lördag. Jag har nämligen blivit inbjuden till en festival /konferens i Italien. Som jag ser fram emot väldigt mycket. Jag ska ner dit och tala och delta i några paneldiskussioner. Tillsammans med bland annat British National Party, Forza Nova, Jobbik, Demokratia National, kroatiska, polska kamrater. Jag vet inte varför jag min hjärna felkopplade när du sa brr. När precis du sa British National Party. Ja. Så sa du brr. Då tänkte jag Britney Spears. Ja, vi ska vara fan, en ska hon vara där också? Ja. Det var bara en sån där grej som hände. Det var lite roligt, tycker jag. Ja, nej, det blir ingen Britney Spears. Nej, men det ska bli kul. Så att jag kommer rapportera om vad som händer där i nästa Radio Framåt. Och i nästa nummer av Framåt så kommer vi ha med ett långt reportage från dig också. Där som du kommer skriva, Dan. Just det.
Okej. Nu kan jag ha ingenting, ingenting att skylla på sen. Ja, vi vill också gå ner lite i moll och skänka en tanke till vår kamrat Heinz Burgermeister som gick bort här den 5 september då hans hjärta stannade 74 år gammal. Jag kände inte Heinz personligen, vi hade träffats några gånger. Men han har ju varit aktiv nationalist sedan 60-talet och kämpat för svenskarna och för européerna. Så att, han finns med i våra tankar. Absolut. Mm, absolut. Och som sagt, in i det sista så var han aktiv och delaktig och ville vara med och kom med idéer och tankar och råd och tips och sådär. Inte främmande för att så att säga spotta i nävarna och köra på. Mm. Så att, det är jättetråkigt. Men det är ju som vi vet, fä dör, fränder dö. Även själv skiljes du hädan. Men ett vet jag som aldrig dör. Domen över död man. Så är det. Så, vi går vidare med vårt härliga inslag. Ur vår historia om slaget vid Breitenfeld. Ja, då ska vi prata om slaget vid Breitenfeld. Problematiken ligger nu i att jag överhuvudtaget inte har förberett mig, för det var egentligen Jonas tur att sköta det här segmentet. Och han ville prata om 11 september-attackerna. Vilket hade varit både vettigt och vi kanske gör det också. För att jag tänker nog bara väldigt kort orientera oss kring slaget i Breitenfeld. Tyvärr har jag inte haft tid att göra det här mer avancerat. Eftersom slaget i Breitenfeld är en av den svenska arméns absolut största och mest avgörande. Och på alla sätt och vis häpnadsväckande segrar. Slaget i Breitenfeld stod den 7 september 1631. Och det var alltså ett slag under det 30-åriga kriget. Slaget stod mellan en svensk-saxisk och en kejserlig här. Och det här var alltså vändpunkten i det 30-åriga kriget. Fram tills slaget vid Breitenfeld så hade den katolska ligan, tysk-romerska riket, stått som favoriter, om vi säger så, i detta 30-åriga krig som pågick. Och det var så vid slaget vid Breitenfeld som det kejserliga övertaget gick förlorat. Kriget skulle komma att fortsätta fram till 1648 trots allt, men från detta så var det så att säga på protestanternas sida. Man säger också att slaget vid Breitenfeld var upptakten till stormaktstiden, och det är tack vare slaget vid Breitenfeld som Gustav Adolf den store, vilket han heter enligt beslut av Sveriges riksdag för evinnerlig tid, det vill säga inte Gustav den andra Adolf utan Gustav Adolf den store. Och det är tack vare detta som han har kommit att anses som en av tidernas främsta fältherrar. Det som hände var egentligen inte mycket mer än att de här två arméerna drabbade samman. Det var ungefär 42 000 svenskar och saxare och en 35 000 katoliker, majoriteten av dem var då tyskar. Vid tolvtiden på dagen så stod de här båda arméerna uppställda mot varandra längs en halv mil lång front. Det var andra tider när de slogs på det här sättet. Inga drönare då inte? Nej, inga drönare och ingenting. Och man väntade till gryningen kom och så vidare. Det kejserliga artilleriet öppnade eld mot svensk-saxiska armén. Och man höll på i ett par timmar med en artilleriduell. Det var en stor skillnad här för att vårt artilleri, det svenska artilleriet under ledning av Lennart Torstensson, det var ett rörligt och flexibelt artilleri. Man ändrade riktning och kunde bättre beskjuta fienden. Sen angrep den svenska högra ryttarflygen, angrep och pressade tillbaka de kejserliga styrkorna ordentligt. Tungt kavalleri anföll med infanteri, men vi lyckades stå på oss. Och så där höll man då på. Mm.
Tills svenskarna till sist fick övertaget på slagfältet och förföljde flyende trupper. Eller det gjorde de inte alls det. Så snarare var det så här att tack vare att man inte gjorde det så undgick den kinesiska armén en fullständig utplåning. Precis. Och det måste jag säga, alltså, jag vet att jag har sagt det här flera gånger tidigare, men det måste upprepas. Gustav Adolf den store i Sachsen och i stort sett i hela den protestantiska delen av Tyskland så är han en folkhjälte. Mm. Alltså han, även om liksom saxarna och Gustav den store också hade sina duster, så är han fortfarande hyllad här för att man ansåg att, han hjälpte till att skydda dem mot katolikerna. Det är så bra att Jonas inte är med nu. Jag kände att det hade kunnat bli så en helt annan diskussion. Ja, och sen kan man konstatera att det är intressant att katolikerna var så gammalmodiga här. Svårt att ta till sig nya saker, så att den katolska ligan, som alltså var en sammanslutning av alltså det handlar om att det var till stor del ett religionskrig, katoliker mot protestanter och så vidare och så vidare och så vidare. Det går säkert att utveckla det där, men det orkar jag faktiskt inte göra. Det kan man läsa på. Men de hade då en gammal taktik av hur man skötte sig och agerade i fält. Medan svenskarna under Gustav Adolf den store hade en helt annan, mer flexibel och mer snabbrörlig. Det här är jätteintressant att läsa om man är intresserad av militärhistoria. Och därför blev de som sagt helt överkörda. Och det här har vi sett i andra krig också. När så att säga ny taktik uppfinns, och hur chanslösa fienden då eller motståndaren blir i de tillfällena. Och det finns faktiskt väldigt intressanta studier gjorda kring, till exempel som jag såg någon gång, exakt hur mycket till exempel långbågen alternativt armborstet betydde för världshistoriens utveckling. Armborstet till exempel, som kunde bryta genom pansar. Tänk när det för första gången användes, när riddarna inte längre var trygga, när fogdarna inte längre var trygga. Vilka otroliga omvälvande händelser som sker i historien tack vare små uppfinningar. Och återigen, det är verkligen någonting för oss nationalister att minnas. De minsta saker, de minsta idéer kan få avgörande, kan leda till avgörande skillnader, kan leda till avgörande händelser. Mm. Precis som att en enskild människa kan vara den människa som kliver fram och får allting att hända, så kan en enskild händelse vara den som tände gnistan och så vidare och så vidare. Så är det absolut. Och jag ska säga till er som inte har uppfattat det, att Jonas De Geer som är sjuk skulle egentligen ha hållit i den här delen, men då talat om 11 september, och det hade vi också utlovat igår. Jag vet inte om det finns så mycket vi kan säga om 11 september nu, eller om vi ska låta Jonas ta det i framtiden. Rent generellt så jag vet inte, alltså, vi är ju båda relativt skeptiska till den officiella historieförklaringen, antar jag. Eller jag är det i alla fall, sen kan jag få det tala för dig själv, Magnus. Jo, alltså man kan konstatera att att det som skulle ha skett var alltså att man via ett antal kapade flygplan av större modell flög in i de här två tornen, alltså Twin Towers. Och bara på grund av detta så skulle då skyskraparna efter ett tag, inte så långt tag, efter ett litet tag, implodera. Inte alltså falla ihop eller rasa, utan implodera, det vill säga att de så att säga gick ner på sig själva. Och bara det är omöjligt, för det ser ut som att det är en rivning vi ser när man tittar på bilderna. Det är det ena. Och sen finns det massa andra saker, till exempel det faktum att det inte fanns, alltså att det inte fanns, att det gick inte att se några vrakdelar av ett jumbojet, om det var det de använde i Washington, i Pentagon. Och att själva inflygningen var omöjlig, och att det är jättemycket. Jag tycker också att något som är väldigt intressant här och något som man bör studera, det är ju Israels eventuella inblandning. Eller Israels inblandning, jag behöver inte säga eventuella längre. Det finns ju så många saker. Dels så fanns det ju de varningar som har gått ut, och man menade ju i början att nej, det dog massa israeler här i World Trade Center. Sen så efterhand så visade det sig att det var väldigt få, men ens några. Samma sak med de här jublande israeliska
agenterna som stod en bit ifrån med kikare och sen stod och jublade när flygplanen åkte in och som blev gripna. Och sen blev släppta och åkte hem till Israel. Mm. Det finns mycket som är intressant. Och vi är kanske inga experter på det här området och nu var det här egentligen Jonas segment som han inte kunde genomföra. Så att, men jag tycker absolut att man kan försöka läsa på lite grann, för det här är viktigt att förstå för det som har hänt efteråt. Alltså vad har 11 september lett fram till? Alltså Patriot Act, möjligheten till att övervaka och göra husrannsakan utan att det finns någon anmälan. Det finns hur många saker som helst som det här har lett till som har gjort att vi har det samhälle vi har idag. Dessutom Irakkrig, Afghanistankriget, kanske Syrien, Iran, allt det här har kunnat möjliggöras tack vare eller på grund av 11 september. Mm. Jo, och det är så man alltid ska räkna. Om någonting händer, om någonting sker, så ska man se vilka tjänar på detta. Det är så du ser vilka som ligger bakom det. Oftast är det så. Och det är precis som du säger, vilka tjänade på 11 september? Jag har inte varit Osama bin Laden. Om vi ska tro på det som skulle ha hänt i efterhand. Inte är det vi, inte är det västerlandet, inte är det, ja, världen har inte tjänat. Det är underrättelsetjänster, stater och så vidare. Och som du sa, det är intressant det där med israelerna som jublade och liksom hade kul. Men vi ska också komma ihåg att man släppte iväg Saudiarabien. Ett gäng prinsar som var på besök, de släpptes iväg dagen efter eller samma kväll när det var flygförbud i hela USA. Då släppte de iväg Saudi-prinserna. Jag menar, det är såna oheliga allianser mellan Israel, Saudi-Arabien, USA, så att man förstår inte. Och sen är det bara så att titta på det dokument som kom som visade att man redan på 60-talet, CIA på 60-talet, hade alltså ett förslag om att krascha ett flygplan in i ett hus och sen skylla allting på Kuba. Ja. Det står svart och jävlar i mig vitt. Och så sitter dumskallar och bara, nej, det var inte så, det var, ni har ju trut på huvudet. Nej, men alltså det är liksom så jävla dumt att tro att ett gäng araber som har gått i någon liten flygskola några veckor, att de liksom skulle kapa stora jumbojet och precisionsköra in dem i byggnader. Titta på hur de gör mot Pentagon. Den inflygningen, jag skulle gärna vilja se ett jumbojet eller ett virigt plan göra en sån inflygning någonstans. Det är för fan vansinne. Det är bra, Magnus. Nu börjar vi komma igång här, känner jag. Ja, men det är ju liksom tröttsamt det där. Jo, det är det. Och man blir bara oerhört trött på folk som köper officiella förklaringar direkt, för att det är också enklast. Jag såg Realisten gjorde igår ett litet knäck om Grums, om Järpegatan där, och en intervju med en av de boende där och som berättade hur invandrare torterat ihjäl en katt och så vidare. Jag såg att en kvinna hade delat vidare här på sin Facebook, någon som jag inte kände, någon kvinna som bodde i Karlstad, och då tyckte någon som kommenterade något sån här politiskt korrekt att du måste vara källkritisk. Ja, jo, men det är jag, men det finns en intervju, det är i alla fall ett vittne som säger det här. Så ja, men du ska läsa idén, för den är neutral, svarade den här personen. Det är en vuxen människa som säger det. Och det är ju människor som tror så här, att det är så det fungerar. Jo, men ja, jag vet inte vad jag ska säga. Ja, men neutral. Alltså, Vem är neutral? Det är ett sånt låtsasbegrepp. Alltså, inte ens TT är neutrala, även om de påstår det ibland. Men de har ju också sin värdegrund och så vidare, och vad de ska skriva efter och så. Jo, och var det inte just någon på DN... Någon på DN som sa det, att de bland annat i och med Husbykravallen och dylika kravaller alltid väger hur de rapporterar, hur de skriver för att de inte ska och så vidare. Och den här senaste dokumentären jag lyssnade på radion, som du också hade lyssnat på Dan, där det jävla avskummet sitter och säger att Sveriges Radio har ett extra stort ansvar att inte underblåsa främlingsfientlighet, så att jag hade jättesvårt i hur jag skulle rapportera om att den här svarta mannen hade slagit ihjäl två vita kvinnor. Man får ju väga sina ord på guldvåg. Nej, varför ska man göra det? Varför ska man väga några ord på guldvåg? Det vill bara säga vad som har hänt. Mm. Jag menar, det är väl inte något samhällsansvar, eller snarare så här, ja, då erkänner de att de är propagandister med ett uppdrag, och det uppdraget är att ljuga och underlätta för förstörelsen av vårt land och mordet på vårt folk. Mm. Och då är varenda jävla journalist skyldig till det, och då ska de fan ta som hand om därefter. Ja, jag älskar effekten när du slår i bordet och kameran skakar.
Det är lite det är som Godzilla. Vi fan, vi har ju kameror igen. Jag hade helt glömt bort det. Jag stängde ner den där. Ja, du har helt glömt bort att det är kameran. Det är okej. Okay. Om ni lyssnar på det här, gå istället in på radioframmat.com/75 så kan ni se allting i efterhand och även hur Magnus slår sig an i sitt eget bord. När du talade om slaget vid Breitenfeld, Magnus, så sa du att det var ett religionskrig på många sätt. Och jag skulle vilja koppla det vidare till det beslut som stadsdelen Friedrichshain-Kreuzberg här i Berlin tog för en dryg vecka sedan. Då valde man nämligen att förbjuda offentliga julfiranden. Och anledningen till detta är att muslimer ville fira avslutningen på Ramadan, alltså det som heter El-Fayd heter det va? Ville de fira på gatan med dans och sång och matstånd, och det ska ju pågå hela natten. Det är så de avslutar sin fasta. Och boende på den gatan där de ville genomföra det här sa att nej, vi vill inte ha liksom skrik och skrän hela natten. Det var också mitt i veckan, ska tilläggas. Och då sa stadsdelen att nej, ni får inte genomföra det här. Men eftersom att de har en lika behandlingsplan, som det så fint heter även här, så måste de då, enligt deras egen logik, förbjuda alla religiösa fester. Och där ingår ju då även julen. Och Berlin är ju faktiskt känt för sina julmarknader. Och den här stan är helt underbar i december när det är julmarknader överallt. Men i Friedrichshain-Kreuzberg, som är väldigt, där det bor väldigt mycket människor, det är stora stadsdelar, där kommer man nu alltså inte få ha några julmarknader. De har gjort en kompromiss att de på något centralt torg får ha en julgran under tiden. Men ja, alltså det här är för mig, nu börjar vi prata religionskrig, och även om det för många svenskar julen är inte en religiös sammankomst, i första hand det är kulturellt, så är det även för mig. Men det är inte så man agerar här, utan man alltså muslimer kommer till Tyskland i det här fallet, ställer krav på att få genomföra sina firanden. Får de inte det, nej, då ska inte heller kristna eller sekulära kristna få fira sina högtider. Ja, inte bara sådana. Jag menar, nu kan vi väl se om det finns något go i hedningarna också, tillika de kristna. För att, jag menar, julgranen, det är en gammal förkristen tradition. Tomtar har det ingenting med Kristus att göra, och så vidare och så vidare och så vidare, så att det här är ju en av de absolut äldsta traditionerna vi har, just i sambandet också att det är en ekumenisk högtid där det kristna och det hedniska är tillsammans på något sätt. Och det är klart, det är precis som du säger, det är ett religionskrig så tillvida att det också är ett etniskt krig. Och det här har vi kunnat se från USA också, till exempel att man förbjuder kristna inslag i skolor, eller du förbjuder i på gator och torg och så vidare och så vidare. Så att ja, det är bara som det är, och det är upp till människor att begripa det enkla faktum att vår fiende angriper kristendomen. Så enkelt är det. Och det är liksom inte mycket att göra åt den saken. Man kan tycka man vill om det, men det är vad de gör. De gör det i konsten, i kulturen, i historien, i politiken och så vidare och så vidare. Och därför måste man som nationalist, tycker jag, stå upp för de kulturella uttrycken, även om du inte är troende. Precis som alla ska stå upp för de förkristna uttrycken. Jag skulle bli vansinnig om de börjar förbjuda Torshammar eller vad du nu vill. Börja riva gamla stenrösen eller slå sönder vad heter det? Såna här stenar, runstenar. Jo, och alltså jag såg en till här, det var en kvinna som delade även den här på Facebook som jag såg, och hon skrev: "Åh, vad är det här? Det här är ju helt förjävligt, alltså att Berlin ska förbjuda julafton." Och då fick hon ett svar från en vänsterkvinna som skrev: "Du måste läsa artikeln, det var ju för att muslimerna ville fira, så egentligen är det här ett islamofobiskt beslut." Är det här ett islamofobiskt beslut, Magnus? Vänta nu. Det är ett islamofobiskt beslut att inte tillåta muslimer att fira Eid al-Fitr och att också förbjuda julfirandet. Det är alltså islamofobiskt. Ja.
Ja, alltså i deras jävla värld så är väl allt islamofobiskt, afrofobiskt och homofobiskt och så vidare. Det kan jag tänka mig, inte för att jag begriper det. Jag menar, de ska inte vara här överhuvudtaget, det är väl det första. Mm. Nej, alltså grundproblematiken är ju det, alltså att, jag menar, det här är Europa. Mm. Det här är europeernas land. Europa har aldrig, förutom en liten del i sydspetsen, varit muslim, så ska aldrig bli det heller. Att man kommer hit och förbjuder, alltså visserligen det är politikerna som har gjort det, det är inte muslimerna som har genomfört förbudet, men det är därifrån påtryckningen kommer, vare sig det är direkt eller indirekt. Jo. Och förbjuder ursprungsbefolkningen, eller ursprung, det är befolkningen, folkets traditioner, att fira dem i offentligheten. Och kolla vilka det är som drar igenom det här beslutet. Det är alltså Vänsterpartiet, det är Linke, Miljöpartiet, det är Gryne och Piratpartiet. Jo, men det är inte så konstigt, för att jag menar, sådana partier är ju klassiska antireligiösa partier. Mm. Och det här måste man också väga in, och det här är kanske dags att främlingarna också begriper det faktum att till exempel Vänsterpartiet, både här och utomlands med flera partier, de är ju för en fullständig sekularisering av samhället. De är rena materialister. Mm. Och det är skrämmande hur det där får, alltså hur det slår rot. Ni har säkert hört det här uttrycket att ja, men religioner, det leder bara till krig. Ja, det är bättre om det inte fanns någon religion. Det är bättre om, och så vidare, och så vidare, och så vidare. Och det är ju det man är ute efter i slutändan. Jag menar, det är inte så att the powers that be vill ha en stark islamistisk statsbildning någonstans. Naturligtvis inte. Lika lite som de vill ha någon annan stark statsbildning som vilar på etnicitet, religion eller liknande. De vill ha en multikulturell, rotlös, raslös, gudlös, själlös, skitmänniska. Det är vad man är ute efter. Homo skitus erectus. Det är det man vill skapa. Ett jävla meningslöst missfoster som de kan styra över, bestämma över och suga ut på arbete och pengar. Sådana människor som bara bryr sig om materiella tillgångar, som bara bryr sig om att ha och ha och ha och ha. Det är vad man vill skapa. Jo, och här är ju ett problem som makten kommer få inom kort, och det har redan börjat pocka lite på dem. För att man gullar så mycket med, främst med muslimer, eftersom att det är en så stor grupp. Vi kan börja prata om judar också, men det är så liten grupp och det är en lite annan form av problematik. Men man gullar så mycket med muslimer och tycker att de ska få smälla upp sina moskéer, och det ska i Paris be man på hela gatorna och så vidare. Men problemet är att den muslimska världsbilden och moralen går kors i tvärs. Alltså det går inte ihop med liberalernas och demokraternas och vad de nu vill kalla sig. Nej, alltså det är helt omöjligt. Alltså muslimerna, när de blir tillräckligt många, när de är 20-30%, då kommer inte de acceptera att där sitter någon jäkla fjunig liberal från Djursholm och tycker att bögar ska få gifta sig i moskén och att kvinnor ska ha samma. Alltså det är helt, det kommer inte ske. Nej, hur går det för Mohammed Omar, den där jävla tönten, andra... Det blir en bögmoské. Ja, bögmoskén där. Har det blivit någon bögeri där, tror jag. Nej, men... Men ja, alltså, och sen så liksom, de har ju andra fester som får genomföras i stadsdelen. Till exempel den här Carnaval del Kulturen, som är så för att fira mångkulturen. För det är ju den nya religionen. Jo, precis. Och det här kommer in, och det här är intressant. För att så här är det. Influxen... Finns det ett sånt? Jo, Jonas är inte med oss heller. Skitsamma. Alltså införseln utav primärt i dagsläget muslimer, islamister, gör att vi får en förändring. De här kräver sina rättigheter, de kräver att få vara lediga, de kräver att få göra det ena med det tredje. Och det tycker då svenskar är, åh, det här var inget bra, titta var de tar plats. Det här kan vi inte ha, vi måste förbjuda och så. Och då säger systemet, ja men alltså... Det är klart att vi inte ska ha en massa religiösa uttryck, för religion är ju inte så bra. Så att, vad säger ni svenskar? Ska vi inte, alltså nu pratar vi på sikt, ska vi inte sätta lite förbud mot det här religiösa nu när islam har växt så stark? Jo, det gör vi. Ja, men samtidigt så måste vi ju förbjuda annan religion också, det är klart. Ja, men det är bra, för att religion är bara opium för folket. Vi ska tro på oss själva, bara oss själva och alla saker vi kan köpa. Och vips så får du folk att vilja ha ett sånt samhälle. Mm. Det är vad jag, därför tror jag att det är därför man tar in
så många muslimer och gärna ge dem allt detta nu för att folk ska bli förbannade och sen börja be om att vi ska hårdare tag mot all form av religion och religiositet, för att det är ju en del av den dolda handens agenda, det är ju att ta bort religion och andlighet, det måste man begripa. Mm. Nej, så är det absolut. Och alltså, vi kommer få se mer och mer av det här även i Sverige. Vi har ju fått se liknande saker, men det här är ju verkligen ett steg att man förbjuder alltså det man kallar för religiösa fester i offentligheten. Mm. Exakt vart det här kommer leda. Jag tror att du är inne på rätt spår här, Magnus. Och, jag menar, som sagt, med julen så för många svenskar åtminstone handlar det inte så mycket om religion utan kultur och tradition. Mm. Jag vet inte hur tyskarna kommer reagera nu, för att det har ju inte, alltså, visst, folk har tyckt att det här var ett idiotiskt beslut, men det jag har inte märkt någon upprördhet eller det har inte varit någon större debatter på tv. Alltså, Berliner Zeitung, som var den första som skrev om det, de hade en rolig framsida där de skrev: har kommunfullmäktige druckit för mycket glühwein redan i augusti? Men utöver det har vi egentligen inte hört någonting. Ja. Jag vet inte vad man ska säga om det hela. Jag vet inte, jag tycker väl att det där är ganska bra att säga så här som jag gör nu framför kameran där. Så. Exklusivt för er som kollar på video. Ja. Vi ska ta en liten musikpaus innan vi är tillbaka och pratar om en massa andra ämnen. Och vi kommer nog inte ha några problem att fylla ut den här tiden, känner jag, för att det finns så mycket att prata om. Det är så mycket sjukt och hemskt i den här världen. Och vi måste ner och gräva i den där avföringen. Ja, varenda jävla vecka. Men det gör vi så gärna för er skull, kära lyssnare. Ja, så är det. Vi tar lite musik. Under tiden stänger vi väl av våra kameror här så att vi kan göra vad vi vill. Men hör de vad musiken när vi stänger? Jag fixar det. Jag har allt under kontroll, hoppas jag. Bra. Dan. Ja. Hur lång tid? Ja, du har ungefär 7-8 minuter på dig. Tack och bock. How the tears of joy shall flow, and our smiles will beam and glow, when those bad old foes we fought for years finally fall from one last blow. So don't give up on hope too soon, girl, before this day arrives. Just heave a sigh and try to dry all these teardrops from your eyes. 'Cause there's still time for me and you. There's still love to see us through. There's still miles of road we've yet to travel, and so much we still can do. So won't you choose, girl, to lose these blues, and remember this, my friend, that it's not over, girl, until we win. It's not over till our adversary's down for the count. It's not over till the last bell rings. It's not over till the crowd stands up to scream and shout, until the big old friendly fat lady sings. And as far as I know, we got a ways yet to go, so we might as well hang tough till the end. 'Cause it's not over, girl, until we win. No, it's not over, girl, until we win. Whenever I stop and think about the many times we faced impossible odds, when the hopelessness and despair felt so intense that we didn't think we could hold out any longer,
Yet time and again we were given the grace to overcome those odds and the courage to keep fighting the fight. What it proves to me is we've got angels watching over us, girl. So if we can just keep our hope alive for a little bit longer and keep on believing in the promise that the truth will one day set us free, then there shall be a glorious future awaiting us. For I've read the end of the story, and it's not over until we win. Yeah, now there's still time for me and you. Oh, there's still love to see us through. Yeah, there's still miles of road we've yet to travel, and so much we still can do. So won't you choose now to lose these blues and remember this, my, that it's not over, girl, until we win. No, it's not over till our adversary's down for the count. It's not over till the last bell rings. It's not over sends up to scream and shout until the big old smiling fat lady sings. And as far as I know, we got a ways yet to go, so we might as well hang tough till the end. It's not over, girl, until we win. No, it's not over, girl, until we win. It's not over, girl, until we win. It's not over, girl, until we win. It's not over, child, until we win. It's not over, girl, until we win. Att kunna känna stämningen en varm augustinatt. Ingen annan rikedom står över denna skatt. När snipan skär mot vattnet då du friskt kan andas ut. Vi förfilar livet här, det är som förut. Himmelen är ännu ljus fast solen har gått ner. På andra sidan sundet väntar stugan som vi ser. Fäder hava vårdat dömt och bott på samma plats. Värdesatte vackra och för samma känslor plats. Låt oss leva och ära. Låt oss vårda och bära. När orosmånen har nått fram och hotar det vi haft. Råder inga tvivel mer, vi blir en enad kraft. Att kunna känna tryggheten som existerar förr. Inte veta oron för att låsa om din dörr. För vad du hört berättats är att det är sant. Vi hette en gång Sverige, om namnet är bekant. En gång fanns gemenskap och vi visste allt vår plikt. När faran kom agerade vi resolut och fikt. Vi stöttade varandra för att överleva nöd. Trots fattigdom och offer hade vi en glöd. Låt oss leva och ära. Låt oss vårda och bära. När orosmålen har nått fram och hotar det vi haft. Råder inga tvivel mer, vi blir en renad kraft. Tillståndet i samhället är inte normalt. Folket sänger in sig ner och allting blir brutalt. Varför ska vi hylla dem som obehag och sänt? Hur ska vi kunna älska ont? Vad är det som har hänt? Normer har förvridits om till vissa syllningssång.
förändringar som tillkommit. Det har skett med tvång. Låt oss säga sanningen i jord och kämpa för vår rätt. Låt oss blåsa upp en upprorstorm, för känna vi berätt. Låt oss leva och ära. Låt oss vårda och bära. När orosmålen har nått fram och hotar det vi haft, råder inga tvivel mer, vi blir en enad kraft. Låt oss leva och ära. Låt oss vårda och bära. När orosmålen har nått fram och hotar det vi haft. Då är radio fram och tillbaka, eller heter vi TV framåt nu, Magnus? Jag tror du har stängt av din mikrofon, Magnus. Ska vi se. Vänta, där så. Ja. Är du med? Ja, radio och TV framåt. Alltså, det är ju så att vi dominerar ju nu. Radio, TV och ja, magasinet framåt. Ja, alltså, man kan ju säga att det här är lite utav ett mediekonglomerat på uppbyggnande. Ursäkta. Ja, ett nordiskt Bonniers. Mm. alltså, så här är det med den här tv-grejen, eller vad man ska kalla det, live-video. Det är ingenting vi kommer göra varje vecka, i alla fall inte planerat närmast tiden. Kanske någon gång som en liten extra sak sådär. Men det är en teknik vi gärna testar, och nu fick vi en utmärkt möjlighet att göra det. Så för er som har kollat på versionen här live eller i efterhand, mejla gärna på radioframmat@gmail.com med synpunkter. Vad tycker ni om det här formatet och hur skulle det kunna utvecklas? Hur skulle man kunna använda det? För att jag är övertygad om att det finns en framtid i det här att kunna sända live också med videor. Jag tror att vi kan göra något kul med det längre fram. Tror inte du det, Magnus? Hade vi haft en studio där vi alla tre kunde vara närvarande samtidigt till exempel, eller andra personer i en studio där man kunde göra ett live-program där man sitter ner och kan prata till varandra som en panel och så vidare och ta upp saker och ting. Absolut. Det här har ju sina begränsningar eftersom vi befinner oss på tre olika platser och man ser våra nunor i stort sett. Det går inte att göra så mycket mer än det här. Det går inte att utveckla det här mer än att ni tittar på oss när vi sitter här. Och det kanske är roligt, men det kommer inte vara roligt fem avsnitt senare. Däremot till exempel när vi får in gäster, när vi har människorintervju och så vidare, då tror jag att det här skulle kunna vara ett jättebra alternativ också, så att man får lite liv och rörelse där. Mm. Ja, vi får se hur vi kan använda det. Det är en teknik som finns i alla fall och som utvecklas hela tiden, så att det ska bli kul att se. Något som inte utvecklas lika mycket, Magnus, det är ju Somalia. Ja, det tar sin lilla tid om vi säger så. Och det är väl bra att man gör saker i sin... Ja, jag känner bara att de här övergångarna blir mer och mer nödlösningar. men det blir en övergång i alla fall. Det jag tänker på nu, det är framförallt det här med att Sverige har alltså beslutat nu att investera är helt fel ord. Skicka iväg ytterligare 1,5 miljard kronor till Somalia för diverse projekt. Jag känner så här att vi är på väg ur någon form av ekonomisk kris, förmodligen på väg in i en ännu värre. Vi har oerhörda problem med vår infrastruktur i Sverige. Sjukvården har oerhört långa köer och så vidare. 1,5 miljard hade kunnat göra så mycket nytta. Det här är ju bara bistånd bara till Somalia. Sen finns det ju en massa andra länder. Men 1,5 miljard hade kunnat göra så mycket nytta i Sverige och för svenskarna. Och det som nästan gör mig mest frustrerad över det här är att det är sånt här som Sverigedemokrater hyllar. De säger ju det. Vi måste hjälpa folk i närområdet. Mer pengar till folk i närområdet. Nej. Nej. Det där är svenskarnas pengar och de ska stanna i Sverige så långt det går. Ja, alltså det är ju ganska enkelt. Det faktum att när västerlandet eller Europa eller Norden eller Sverige har haft svåra och jävliga tider så har det inte funnits så många som har hjälpt oss. Inga alls skulle man kunna säga. Vi har fått klara oss bäst vi kan egentligen. Och det har ju gjort att vi har utvecklats till att ta hand om varandra och lära oss att klara svåra bistra tider och har drivit på utvecklingen. I Afrika, när jag var liten, det var några år sedan i alla fall, då var det svält.
i Afrika. Och vi skulle donera pengar. Och vi skulle donera mat. Eller ja, det trodde jag som liten att man skulle ge mat då. Men det var pengar och det var svält och elände. Idag, många, många år senare, så är det fortfarande svält i Afrika. Alltså, det som vi gör är att vi håller på och ger dem... vad heter det nu igen? Hjärt- och lungräddning heter det inte. Vi är deras respirator. Vi ger dem konstgjord andning. Vi ger och ger och ger och ger, och det leder det i stort sett aldrig någonstans. Utan vi skapar ett bidragsberoende helt enkelt. Det vi ska göra, hur hemskt det kan låta för vissa, är att fullständigt strypa alla bistånd. Alla, bort med dem. Så får de faktiskt klara sig själva. Det är ungefär så världen är beskaffad. Den värld som djuren lever i och den värld som människor lever i. För det är samma värld. Mm. Det skulle leda till att de kommer troligtvis att ta sig ur det på ett eller annat sätt efter så lång tid, och där vi dog också har tagit ett steg framåt. Men att ge bort våra pengar, speciellt i tider som nu då gamlingar knappt får ägg på äldreboendet och så vidare, är ju inget annat än förräderi. Nej, och så är det, och det kan ju låta hårt, men samtidigt kan man ju säga att den här biståndspolitiken som har förts egentligen i 100 år, men framförallt de senaste, alltså sen efter andra världskriget, har ju egentligen bara lett till, alltså man kan säga, okej, det är fler afrikaner idag som inte svälter, men det är ju också, det är ju att ljuga med statistik. Mm. Det är också fler afrikaner som svälter. Vi har alltså en befolkningsökning där man fördubblar sin folkmängd på strax över 30 år. Mm. Alltså, man måste förstå hur snabbt det går då. Det finns redan begränsat med resurser, framförallt eftersom att afrikaner av någon anledning inte är så duktiga på att bruka jorden. Mm. Och då att se till att det föds ännu fler personer i Afrika i den takt som det görs nu, det kommer bara leda till ännu mer misär för ännu fler människor. Det här är inte lösningen. Och jag vet att då säger biståndsförespråkare att pengarna behöver gå till utbildning för att utbildade människor skaffar färre barn och bla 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 bla. Men är det här verkligen vår lösning? Alltså, vi ser ändå att det fortsätter vara en stor del av afrikanerna som svälter utav flera olika anledningar. Istället att låta... helt enkelt låta landet stå på egna ben, eller kontinenten. Afrika är också en stor kontinent med massa olika folk. Men att låta kontinenten stå på egna ben. Och det är ingen fråga om att det kommer bli en humanitär katastrof till en början. Men det är ingenting mot den humanitära katastrof som väntar oss om vi fortsätter med den här konstgjorda andningen. För den katastrofen kommer inte bara nå Afrika eller Asien, utan den kommer nå Europa i så ohygglig grad att det vi kallar för massinvandring idag bara är som en liten fis i rymden. Ja, alltså återigen, läs Jean Raspels bok Camp of the Saints, där han beskriver hur enorma flottor utav människor kommer över Medelhavet från Nordafrika. Hundratusentals, miljontals människor på allt som flyter, och bara vem väljer in över gränserna. Det är det som det kommer sluta med. Det måste sluta med det. Det kan inte sluta på något annat sätt faktiskt, i och med hur vi har det. Som du sa, det ökar, folkmängden ökar, resurserna utnyttjas inte, används inte. Och det får den effekten, de ser vart det finns och då åker man dit där det finns. Av någon anledning så gör man så. Men det är intressant också som du säger, att de får lära sig att ta hand om sig själva. Om vi tittar på masajerna till exempel. Eller vi tittar på andra folk som man stöter på. De här mindre stammarna som lever enligt de gamla traditionella afrikanska levnadsmönstren. Där ser vi att de faktiskt klarar sig. Det är samma sak när de stöter på indianstammar. Det händer ju då i Sydamerika. Stöter på inhemska indianstammar som aldrig har träffat en vit man eller kvinna. Där ser man ju också att de lever i sina liv. Och sen så kan de, ja men då var det den vite mannens börda att bära eftersom vi var kolonialmakt och så vidare. Ja, men jag var inte kolonialmakt. Jag skiter i vad som hände för 100 år sedan i den aspekten. Jag ställer grupper mot grupper. Jag ställer resurser mot resurser. Politik handlar om att se på resursfördelningen. Sverige och västerlandet och Europa har inte en aldrig sinande ström av mat och pengar och så vidare. Vi har en begränsad skattkista. Den skattkistan ska gå till oss själva, till varandra, till vårt eget jävla folk.
Och så enkelt är det. Sen spelar det faktiskt ingen roll vad som händer i Afrika. Och skulle det då bli så att de känner att de vill komma hit och ta det vi har, ja, då sätter vi kanonbåtar vid gränserna och vi sätter ut arméer vid gränserna, så kan de ju försöka komma. Det må låta hur jävla hemskt som helst, men det är så det är. Välkommen till den verkliga världen, alla multikulturalistidioter. Ja. Jag blir så fan. Ja, så bistånd är inte lösningen för Somalia. Det är det definitivt inte. De måste lära sig att ta hand om sig själva. Det, vad ska vi, alltså vi ska inte, det, nej, det är inte lösningen helt enkelt. Jag tycker absolut inte att det är lösningen. Och jag vill gärna skicka en hälsning till Fredrik Reinfeldt. Exklusivt för videon. Precis. Men man måste ju också se att det finns en vilja härifrån, om vi då ska använda det svepande ordet kapitalet, att skapa nya producenter. Att på ett konstgjort sätt öka det materiella välståndet i Afrika är såklart ett sätt också att finna nya marknader. Det här måste man också ta in i beräkningarna. Att, och då kan man låtsas vara hur humanitär eller humanistisk som helst och säga att man gör det här för att man är en god människa som vill hjälpa folk. Men alltså ett Afrika som måste starta om, så att säga, är inte en intressant ekonomisk marknad på 150 år. Absolut. I dagsläget, så i alla fall i de urbaniserade delarna av Afrika, så är det intressant att sälja mobiltelefoner, datorer, bilar och annat som behövs helt enkelt. Och McDonald's öppnar nu i Afrika överallt, och för nu finns det tillräckligt med pengar för att handla de där nyttiga och goda hamburgarna. Ja, de öppnar fabriker som tar allt dricksvatten från människor. Och vi hade det här företaget, vilket det nu var, Nestle eller någonting säkert, som sålde bröstmjölksersättning till Afrika. Den var ju visserligen giftig då, så vill jag minnas. Det var ett jävla hullabaloo om det där också. Och det är inte vi, du och jag, Dan, och svenska nationalister som utnyttjar och beter sig illa mot de svarta i Afrika. Nej, det är det inte. Det är storföretagen och det är våra politiker. Och de tillsammans gör detta. Så att skyll inte på oss. Skyll på storföretagen. Skyll på kapitalisterna. Skyll på George Soros. Rothschild och Goldman Sachs och Fuchs och vad fan de nu heter. Man kan inte på något sätt föreställa, tro. Alltså den som tror att Afrika och Asien eller uländerna skulle kunna ha samma materiella välstånd som till exempel svenskarna, att det skulle vara möjligt. Tror man det, så är man så urbota korkad att man borde sluta tro överhuvudtaget. För att det är helt enkelt omöjligt. Alltså jordens resurser är inte oändliga, och det enda sättet det kan utjämnas på, det är att vi i Europa framförallt, och i även vissa delar av Asien och Afrika, får det sämre. Att vi blir en ännu mer menlös underklass som bara producerar, konsumerar, men som aldrig kan egentligen ta oss ur det ekorrhjul som de har skapat. Precis, och det var precis det här som William Pierce konstaterade många gånger när han talade om den stora utjämningen. Att detta är en av den dolda handens främsta experiment och vilja. Den stora utjämningen. Vi ska få det sämre, de ska få det bättre. Ingen ska ha det riktigt bra, men man ska ha råd med delar av de här konsumtionsvarorna. Sen ska alla leva i samma misär, men inte sådan misär att de vill göra uppror. Utan misär som ändå är att du kanske har en fin TV eller vad det nu kan vara. Du ska kunna få de här stimulansia för själen och själen för kroppen och för de här basala sakerna. Lite snusk och sådär, så att man håller sig nöjd och på mattan. Sen används vi som boskap som boskap åt eliten. Och det är därför vi ser, som sagt, det som händer idag i Sverige. Hur eliten och de rika, nu drar jag inte alla över en kam, men i alla fall gläds åt invandringen i det avseendet att de faktiskt får billigare hantverkare, de får billigare hemtjänster och så vidare och så vidare. Det de glömmer,
Och det gör även de stora världselitmänniskorna. Det är det faktum som vi såg från amerikanska sydstaten och som vi såg från Sydafrika. Om du har en massa människor tillhörande till exempel en afrikansk stam eller två som utgör tiotals miljoner, varav, och du själv tillhör en liten minoritet, en styrande minoritet, så kommer du förr eller senare att bli slaktad utav majoriteten, för de kommer en vacker dag inse att vänta nu, här sitter den här feta jäveln på verandan och gör inte ett handtag, medan jag och mina 12 stycken bröder står här vältränade, stora, starka, som vi sliter hela dagarna. Varför ska vi inte bara slå ihjäl det här fanstyget av hans grejer? Och det kommer ske på en världslig skala förr eller senare, och jorden kommer sänkas ner i 1000 år utav mörker och barbari och elände. Ja, och det här, alltså just det där argumentet, eller den här viljan att ha billig arbetskraft och hemhjälp och så vidare. Och det är ju ofta ett argument man hör ifrån, kanske framförallt medelklass och sådär, som säger att ja, men vadå, om vi inte har invandring, vem ska då städa och vem ska då baka pizza och vem ska, ja du vet, allt det där som man alltid hör. Men det är bara att vända på hela frågan då. Vad är du för jäkla slavdrivare? Menar du att vi ska ha invandring för att de ska göra de jobb som du inte vill göra? Mm. Är det ditt argument för varför Sverige ska ha mångkultur? Det är för att du ska slippa laga pizza och du ska slippa städa, du ska slippa torka bort klotter och torka gamla i rumpan och allt vad det nu är. Mm. Är det ditt argument? Då är du är den vidrigaste rasist jag har träffat i sådana fall. Mm. Men det är ju där också som jag säger att vi i förlängningen i vårt nya samhälle, utan tvekan, för att få bli medborgare så ska du ha genomgått militärtjänst naturligtvis. Men du ska också ha genomgått någon form av samhällstjänst. Du ska ha arbetat med, inom citationstecken, skitjobb. Du ska ha hämtat sopor. Du ska ha tagit hand om äldre. Eller du ska ha tagit hand om sjuka. Du ska få uppleva hur det är. Du ska lära dig det. Du ska förstå detta. Visst hade nationalsocialisterna i Tyskland hade ju något sånt här program. Ja, de hade ju... Men jag vet att de hade ett sånt där man... det var väl liknande militärtjänst, alltså ett 9 månader, 12 månader eller någonting. Ja, jag vet inte exakt. Jag vet att man hade militärtjänst, kvinnorna hade ju en civil motsvarighet. Sen hade du arbetsfronten, det där vet säkert många av våra tittare och lyssnare och vad ni nu är. Men jag skulle vilja gå in och svara en grej här. Det är nämligen en KL som frågar på chatten, eller på realisten kommentarerna, han frågar vilka är den dolda handen? Är det Illuminati, Bilderbergarna, sionisterna, elitisterna med mera, med flera? Ja, Dan. Vilka bara, ja. Är den svar dolda... bara ja. Ja, precis. Vilka är den dolda handen? Jag använder olika begrepp. Jag har inte hittat något bra begrepp. Men det är därför det är så svårt. Det är som när du säger de rika. Ja, men det är klart att det är bara en svepande förklaring. Men ja, precis. Jag känner jätterika människor som är hur bra som helst. Jaha, varför har inte du förmedlat kontakt? ja, det, vi tar det sen. Nej, men det är fel, alltså, så det är fel att säga de rika. Och ja, jag vet inte. Sen vissa skulle säga, judarna. Att är... men om vi säger så här, judarna då? Det säger vissa. Men jag kan lova dig att en tvåbarnsmamma i en förort i Tel Aviv vars dotter är ute och ränner på nätten och super sig full har ingenting med det här att göra. Det kanske kommer som en chock för vissa, men så är det faktiskt. Så det funkar inte heller. Däremot vet vi att det är en övervägande judisk dominans bland exempelvis massmedia och inom finansvärlden. Vilket är problematiskt. Men det finns också vita där. Det finns svarta, det finns gula och gröna. Och det är mer invecklat än vad man kanske vill göra gällande. Men man ska ju säga att i alla fall att det handlar om människor som inte känner något fosterland på många sätt. Mm. Där i och för sig pratar vi då om de judiska där, så har ju... Ja. Ja, det blir svårt. Ja, men precis. Det handlar också om en inställning, en mentalitet. Mentalitet är ett ganska bra ord. En materialistisk mentalitet som inte har någon lojalitet till blod, jord och ära. Det är de andra. Det är så som DASDAVVE säger. Järnhälen, vilket jag också tycker är ett jättebra uttryck. Det är järnhälen. Och järnhälen innefattar diverse folkslag. Men det finns en klar övervikt.
Ungefär så. Jag har, bara att jag har fått lite hjälp här med där jag talade om i NS-Tyskland och det hette Reichsarbeitsdienst, alltså riksarbetstjänst, riketsarbetstjänst. Och det var från 1935 fick varje man genomgå en 6 månader lång tjänstgöring och det fanns liknande för kvinnor också. Just det. Så har vi fått det hjälp av våra fantastiska lyssnare. Men det är också det. Hur kan det vara så? Hur kan det vara så då i Sverige idag att du kan gå via SSU, bli handplockad till moderpartiet, vandra den politiska vägen till riksdag och regering utan att någonsin i hela ditt liv lyfta ett finger? Jag menar, vad är det för statsmakt som gör så? Vilka vill det? Vilka kan vilja ha det så? Jo, järnhälen naturligtvis. För att som nationalist så förutsätter man ju att om du ska ha politiskt ansvar och ta ansvar för andra människor så ska du ha gått igenom vad det innebär att vara en vanlig människa. Mm. Jag menar, det borde ju vara fullkomligt naturligt. Men inte ens det ifrågasätts ju idag. De har inte ens självkritik i detta. Jag tycker det är underligt för att alla de här aspekterna spelar ju in i det som händer. Och det som händer är en nationalistisk renässans som på sikt kommer ge oss makten i det här landet. Och det är alltså vad vi tycker om biståndet till Somalia. Jag vill bara säga att det var där vi började. Sen hamnar vi alltid överallt. Men det är det som är radio framåt, tv framåt, vad vi än nu heter. Det är härligt i alla fall att vi har så aktiva lyssnare. Och vi försöker plocka in tittare, förlåt, plocka in lite av era åsikter här under sändningens gång. Vi pratade tidigare om ett religionskrig och jag vill att vi i alla fall kort här talar om hur man de senaste decennierna kanske framför allt har behandlat Lucia-firandet i Sverige. Oh. Och vi har sett massa konstiga exempel. Vi hade en neger Lucia, tror jag var det SVT som hade det. Och sen hade vi har sett manliga Lucior i lite mer lokala firanden. Och nu Göteborg har här till i år tagit ett nytt steg och det är dels att det ska vara könsneutralt då och man ska inte ens få se de sökande utan man ska bara få se deras läppar och om de pratar eller sjunger. Man gör det via någon telefonapplikation så här och så pratar man rakt in i den och så får se man läpparna och så får man rösta. Och det här är då för att alla ska ha samma chans. Tidigare har man kunnat välja på ett 10-tal flickor med bilder i tidningen och så kan man ringa och rösta eller hur det har fungerat. Men Det här är ju återigen det vi pratade om innan. Det här är ju så tydliga slag mot allt europeiskt, nordiskt, svenskt, vad man vill säga. Men mot det som är oss, det som är vi, det är det man slår emot. Alltså, han berättade vad en av Frankfurtskolans efter... jag tror det var Willy Munzenberg, jag minns inte riktigt vem det var. Men en utav Frankfurtskolans anhängare eller deltagare, han sa så här: låt oss degenerera samhällets värderingar och göra livet outhärdligt. I korthet, låt oss skapa helvetet på jorden. Det är vad de är ute efter. Icke att förglömma. Dessa människor, kanske inte just de som fattar besluten i detta i Göteborg, men de människor som sätter själva agendan för samhällsutvecklingen vill skapa ett helvete på jorden. Och detta är en del utav detta. Så enkelt är det. Det är precis det handlar om. Och om vi bara ska titta till praktiska eller de faktiska omständigheterna så var Lucia, Sankta Lucia, helgonet Lucia, som föddes år 283 i Syrakusa på Sicilien, en kvinna. Hon var kvinna. Det går inte att komma ifrån det faktum att hon var kvinna. Och hon var inte en svart kvinna. Hon var född på Sicilien, Syrakusa. Hon har aldrig avbildats som svart. Hon kom från en rik familj. Och så vidare. Du kan inte ändra på detta. Du kan inte göra henne till svart eller till man eller vad som helst. Hon är den hon är och var den hon var och i vår tradition så framställs hon som en ljushylt, ljusbringande, vilket också betyder kvinna som kommer. Så enkelt är det. Och att alla försök att ändra på detta är att vilja göra krig på verkligheten och skapa ett helvete på jorden. Det är det vi står emot
det måste folk börja förstå. Att bortom den här realpolitiska strävan vi har, så står det en strid mellan gott och ont, mellan elände och någonting bättre, det vill säga oss. Jag ska ta in en fråga från en tittare eller lyssnare här också. Vi kan ta den diskussionen här, och sen ska vi köra en låt igen, och det är en, jag vet inte om det är världspremiär, men det är i alla fall en premiär utav Tors Vredes titelspår till det efterlängtade albumet av Victoria. Den ska vi spela om en liten stund, men först ska jag ta in den här frågan från användaren Sverige. Magnus nämnde för en liten stund sedan att det på sikt kommer ge oss makten i det här landet, vilket många av våra företrädare säger. Är ni verkligen till 100% säkra på att vi nationalister kommer få makten i Sverige? Jag lämnar över till dig först, Magnus, så ska jag ge mina tankar där sen. Makt i Sverige, ja, det är. Sen om det är Sverige eller en större så att säga konstellation av stater eller mindre konstellation av stater, det kan jag inte svara på. Men ja, jag är övertygad om att vi kommer få se en renässans av vårt folk och vår ras på planeten Jorden. Jag tror att vi kommer att nå dit vi strävar. Jag kanske inte kommer få se det själv, men förr eller senare så kommer vi komma dit om vi spottar i näven och kör på. Alldeles oavsett så vägrar jag tänka på något annat sätt. Jag vägrar inse i sådana fall. Jag vägrar inse att det inte skulle fungera. Jag är övertygad. Vi tillhör den ras som har frambringat de största konstnärerna, de mest intelligenta filosoferna, de absolut mest våghalsiga upptäcktsresande, de främsta soldaterna, de främsta generalerna, de främsta taktikerna. Allting du ser omkring dig, allting kommer från vår ras. Så tacka fan för att vi på ett eller annat sätt kommer komma på ett sätt att lösa detta. Jag vägrar att se det på något annat sätt. Mm. Jag vill också lite här liksom sätta, alltså säga det att, när jag säger att vi nationalister kommer få makten i Sverige. Det utesluter så många möjligheter och låser oss, och det låser oss också vid en tanke på att det enda sättet det här kan utvecklas är att vi kanske med då parlamentariskt på något sätt får majoritet. Och det är att stänga väldigt många vägar. Jag är inte heller säker på hur det kommer gå till. Jag vet bara att alternativet till att tro att vi inte kommer lyckas, det är att ge upp. Och därför måste vi idag bygga för det som ska ske i framtiden. Och exakt vad som kommer ske, det vet vi inte. Men vi vet att det vi gör idag måste vara rätt och riktigt. Alltså framförallt moraliskt och ideologiskt. Och det är därför jag inte heller tror på några taktiska fulspel som att ja, men vi ska rösta på Sverigedemokraterna eller Nydemokrati eller vad man nu har sagt, så att de kommer in och kan förändra det. Nej, det finns inte. Vi som är nationalister, vi som tror på vårt folks suveränitet och frihet och överlevnad, vi måste stå för det och vi måste arbeta för det på olika sätt och göra det som är rätt idag. När folk säger, men varför ska jag rösta på Svenskarnas parti? Ni kommer aldrig få makten genom demokratiska val i Sverige. Nej, det kommer vi kanske inte få. Det vet jag inte. Jag kan inte svara. Jag ser inte in i framtiden. Men vi måste lägga grunden idag för att göra någonting i framtiden för att kunna få makten i Sverige, jag vet inte, i Jämtland, i varifrån där vårt folk sen kan fortsätta att flytta fram sina positioner. Och det är det här man måste se. Vi får inte. Folk idag är så uppväxta med den här och uppfostrade med det här så kallade demokratin, att man tror att det här är allt som finns och det är så här man förändrar samhället. Samhället förändras inte i demokratiska val. Vi kan lägga grund, vi kan bygga legitimitet, vi kan få ekonomiska resurser, vi kan göra allt sånt i demokratiska val. Men det är inte där samhällen förändras. Varför gick Frankfurtskolan den långa vägen genom institutionerna och genom universiteten? Mm. För att man vet att där kunde man påverka människor långsiktigt. Idag sitter inte deras ideologer, nu är många av dem förrän döda, men de sitter inte i regeringar. Det är inte intressant för dem. Men de hade en strategi och den har fungerat bra för dem. Jag tror inte att det kommer fungera så bra länge till, men den har fungerat bra för dem de senaste 60 åren. Och vi
måste hela tiden vara ärliga, riktiga och bygga den grund vi har för framtiden. För att, som sagt, vad är alternativet? Om man för en minut låter sig säga att nej, det här kommer aldrig lyckas. Ja, då har man valt att förlora. Då kan man lika gärna ge sig ut för berget och hoppa. Så enkelt är det. En gammal vän till mig sa, och du har en rätt i skyttegraven så skjuter man inte fienden först utan defaitisten. För defaitism sprider sig och är livsfarlig för hela moralen, för hela härens moral. Mm. Vi ska inte tillåta oss att tänka på det sättet. Alltså vi måste hjälpa varandra. För man kommer i svackor. Det gör jag också. Det gör alla. Man kommer i svackor då man känner att det här är hopplöst. Efter ännu en gruppvåldtäkt. Ännu en svensk som tittar och skrapar med foten. Ännu ett politiskt beslut och så vidare. Jag började nästan känna så efter det här med Syrien. Och att vi skulle acceptera, alltså vi skulle ge put åt alla från Syrien som kom hit. Och så vidare. Men jag vägrar tänka så. Jag kan prata med mina kamrater när jag känner så. Det ska ni alla andra också göra. Ni ska inte tillåta detta. För att faktum är, som Nietzsche sa, att om du stirrar in i avgrunden länge nog så kommer avgrunden att stirra tillbaka på dig. Mm. Det är ganska enkelt. Om du väljer att ha den inställningen och är defaitist, fokusera på det negativa, då kommer du till sist att fastna där. Du kommer inte komma därifrån och sen kommer det sluta med att du försöker bli kompis med systemet och ja, som det står i sista raderna i 1984, till sist lär dig att älska storebror. Hamna inte där. Lär dig aldrig älska storebror. Mm. Och det är lockande att älska storebror. Det är därför så många. Absolut. Det är därför man måste stålsätta sig och framförallt vara ärlig mot sig själv. Alltså vara ärlig mot dig själv med din ideologiska övertygelse. För att jag vet så många människor som idag arbetar kanske inom Sverigedemokraterna eller till och med andra partier, men som innerst inne är nationalister. Jag har ett samtal med dem, alltså sådana människor varje vecka. Men de vågar inte eller orkar inte vara ärliga mot sig själva. Men det måste ju vara. Jag vill bara ta in en fråga till här nu innan jag glömmer bort det. För att det kommer frågor om Frankfurtskolan och så vidare. Och det kommer vi prata mer om i ett kommande specialavsnitt. Som vi så många gånger säger. Men det kommer också en fråga om boktips. Och ja, egentligen så bör man väl i alla fall läsa Kritikkulturen. Eller i alla fall, den är ganska tjock. Men Kritikkulturen av Kevin MacDonald beskriver... Frankfurtskolan. Den beskriver Frankfurtskolan väldigt ingående, men även min bok Till vän för Norden som inte går för tag på, för att sen kommer det en version 2.0 var det lider. Där tar jag upp ganska kortfattat om dessa herrar och lite grann om vad som har fått västerlandet att omformas på detta sätt. En annan sak jag vill lägga till fort här då är följande. Okay. så här. En viktig sak för att klara av det hela är att ha en andlig utgångspunkt. Och jag skiter högaktningsfullt i vilken andlig utgångspunkt du har. Men var inte en materialistisk människa. Tro inte att det är allt, utan skaffa någon form utav, eller försök att förstå att du är mycket, mycket mer än bara en materiell varelse. Absolut. Vi ska köra en låt här. Den är bara 3 minuter så det får inte vara borta för länge, Magnus. Jag sitter kvar. Ja, och det är nämligen världspremiär. Tors Vredes skiva har... Vad länge har du talat om den, Magnus? Ja, det är ett par år nu vi håller på. 10. Va? 10 någonting. Ja, kanske något sånt. I alla fall väldigt länge. Den har bara inte blivit av. Det har gått fram och tillbaka. Det har varit en massa olika stories kring det här. Nu är den i stort sett klar. Den är klar. Den ska ges ut utav Midgård här. Den går att förbeställa från Midgård Records, från deras hemsida. Och vi ska spela titelspåret därifrån som heter Ave Victoria. Ska se om vi får tekniken med oss. Står nu som en rätt samman utav viljan att forma framtiden för ett nytt rike. Låt för vår rätt
oss vår frihet, då stulit vårt bröd. Det är som blott trånar efter makt och guld, har vi lagt vårat folk med en oskälig skuld. Men nu har rättvisans ljud återbörjat vara, för det ses viga dråd ska vi dyrt få betala. Står alla det som önskat vårt fall med snaran kring halsen på en ranglig pall. För alla oförrätter och fega nidingsdåd ska vi aldrig någonsin visas den något nåd. Men livet ska det plikta trots böner och gråt. Pallen sparkas sunda och snaran dras åt. Har vi fått rocka loss ordentligt med ännu en världspremiär här på... Oj, ska vi inte höra någon mer musik? Det får räcka så. Ännu en världspremiär här på Radio Framåt. Som sagt, på Midgårds hemsida går den att beställa, förbeställa, så när den kommer vet jag inte. Men det märker ni. Vi fick den tillskickade till oss här under sändning, så jag inte hunnit förbereda så mycket. Vi ska gå in på kvällens sista ämne, som i och för sig är ett ganska stort ämne. Men vi ska försöka inte bli för långrandiga. Och det gäller något vi pratade om förra veckan, Syrien och det förmodligen stundande kriget mot Syrien. Och även att Obama var på besök i Sverige här i veckan. Och tänkte att vi börjar i den änden att Sverige har beslutat att alla som kommer från Syrien ska få permanent uppehållstillstånd i Sverige. Och då måste jag bara förtydliga lite här. Det finns alltså, man kan få två olika sorts uppehållstillstånd när man är asylsökande. Man kan få temporärt uppehållstillstånd och permanent uppehållstillstånd. Temporärt och permanent, det är precis som det låter. Temporärt, då behöver det förnyas efter ett år till exempel. Och då blir ju lätt, för då är tanken att man ska återvända när det lugnar ner sig där man har flytt ifrån. Permanent uppehållstillstånd betyder att man är garanterad livstidsförsörjning av svenska skattebetalare. Och Magnus, varför ger man permanent uppehållstillstånd till alla syrier då? Ja, för att man inte strävar efter att hjälpa en massa syrier i första hand, utan för att man strävar efter ett folkutbyte i Sverige. Man strävar efter ett västerland som ska bli sig icke-likt i fortsättningen. För hade det handlat just som vi pratade om tidigare, hade det handlat om att hjälpa människor, så hade det i alla fall ett steg varit att ge tillfälligt uppehållstillstånd och säga att ni får vara här tills det har ordnat sig. Sen ska ni åka hem och bygga upp landet igen. Det gör man inte. Så man räknar inte med att de ska åka hem, naturligtvis. Så att det är ganska tydligt. Jag menar, till och med en människa som inte tycker som vi, men som kanske är lite mer sverigedemokrat, skulle väl hålla med om det faktum att man ger dem ett tillfälligt och sen skickar man hem dem när det är dags. Mm. Jo, precis. Och man kan tänka sig också, är tanken att kriget i Syrien inte ska ta slut? Ja, det tror jag. Jag tror att vi som i Afghanistan och dylikt kommer se generationskrig. De här krigen är inte menade att ta slut. De är menade att destabilisera till förmån för staten Israel. Det ska vara konflikter och elände här och där. Dels för att tvinga hit så många som möjligt av dem. Och sen för att också destabilisera regionen så att inga starka nationer ska kunna skapas där nere. Inga nationalistiska
nationer ska kunna finnas där nere som kan hota staten Israel. Det är vad det handlar om. Vare sig mer eller mindre. Jag ska säga det också. Jag sa att jag ska till Italien i helgen på en konferens. Och där kommer även en representant från Syrien. Jag har inte riktigt förstått vad hans roll är, men han är där och representerar alltså den syriska regimen, som jag förstått det, eller regeringen. Det ska bli väldigt intressant. Jag hoppas kunna få en intervju med honom på plats. Det är klart, alla vill vara med i Radio Framåt, va? Jo, ja, men så är det. Och TV Framåt också. Ja. Du nämnde Sverigedemokraterna där, och jag tycker att vi direkt då kan gå in på gårdagens debatt i Agenda. Det finns flera saker jag talar om med det egentligen. Men jag tänkte börja med Jimmy Åkessons. Nej, jag vill börja med, vad gör Erik Ullenhag där? Varför är han där? Han är integrationsminister. Ska inte migrationsminister Tobias Billström, han ska ju vara där. Det är hans fråga, det här ligger på hans bord. Det är inte Ullenhag, men förmodligen, så som jag känner det, så är det så att Billström, han har ju sagt lite saker som de inte gillade. Han pratade om att svenskar var blonda och blåögda någon gång och sådär. Och det får man inte göra. Och då var man lite rädd, medan Ullenhag, han är ju väldigt duktig på att säga som han ska säga. Och då satte man väl dit honom istället, helt enkelt. Ja, antagligen. Jag ska också vara tvungen att erkänna det faktum att jag har ingen aning om vad du pratar om, Dan, för att jag har inte sett det där. Nej, men du behöver inte ha sett debatten. Skönt. Jag kan berätta vad Åkesson sa hela tiden. För att jag blev så frustrerad och förbannad på Jimmy Åkesson. Han är ändå där på något mandat av svenskar som är trötta på invandringen, som vill sätta svenskarnas intressen först. Och det enda han pratade om var syrierna. Och det är klart, det är ju någonstans ämnet. Alltså, men han pratade bara om att nej, om vi gör så här så kan vi hjälpa många fler syrier, och det hjälper många fler syrier. Vi måste vi göra. Inte en enda gång nämnde han att de här utdelanden av permanenta uppehållstillstånd var dåligt för svenskarna. Inte en enda gång. Det perspektivet fanns inte överhuvudtaget. Nej. Det enda perspektiv som fanns var, vad är bäst för syrierna? Och han är ändå där på något sätt ska representera svenskarna. Jo, men det där... Han måste ju då kunna säga, ja, ett, det här är dåligt för syrierna, men framför allt, det här är dåligt för svenskarna. Ja, alltså det är återigen det klassiska defensiva, vad kan vi göra för dem, den vita mannens börda, white guilt-syndromet. Det är bara att konstatera att jag skiter i det. Det är inte mitt problem. Mm. Vi har ett Sverige där människor inte har jobb, där gamlingar och unga inte har så bra som de skulle kunna ha det. Vi ska lösa det, först av allt. Sen kan vi diskutera det andra. Jag tänker inte ens diskutera syrierna nu. Stäng gränserna, så klart. Och det borde hela Europa göra. Så. Ja, men det håller inte Cecilia Malmström med om. Cecilia Malmström är alltså... Jag gillar hennes titel. Hon är alltså migrationskommissionär för Europeiska unionen. Hon har ju hyllat beslutet från Sverige att dela ut permanenta uppehållstillstånd till alla syrier och hoppas att fler länder ska göra det och följa i Sveriges fotspår. Dessutom vill hon göra det lättare att invandra till EU och Sverige genom att, alltså idag måste man ändå ta sig till unionen för att söka asyl. Men hon vill att man ska kunna göra det redan i en ambassad i det land där man bor. Så till exempel Sveriges ambassad i Mogadishu, eller nu det här fina, de har ju öppnat arbetsförmedling och alltihopa där för att få somalier till Sverige. Så ska man kunna gå dit och söka asyl. Och får vi då inte neka syrier asyl och eritreaner, där vi också nu har fri invandring ifrån, ja då kommer det vara ganska full rulle på den här ambassaden. Det är återigen, det är inte för vår skull, för svenska folkets skull. Det är inte för det syriska folket, och det är inte för det mogadishuska folket. Det är inte för deras skull det här sker. För att ingen av oss kommer må bra av det samhälle som skapas i dessa smältdeglar. Det finns ingen som helst positiv effekt i detta, utan det leder till elände. Det här gör man för sin egen skull, för den dolda handens skull, för deras syften och intressen. Så enkelt är det. Ja, visst är det så. Och när man såg den här så kallade debatten på Agenda igår, dels har vi Åkessons tama insats där han helt glömmer bort vad som faktiskt är viktigt, nämligen svenskarna. Men sen har vi också Ullenhag, alltså den här människan. Jag vet inte hur jag ska klara av det här längre.
det enda han säger är att, men Jimmy Åkesson, har du inget hjärta? Du har inget hjärta, Jimmy Åkesson. Tänk dig en ensam kvinna, bomberna faller. Du tycker att hon ska dö. Du har inget hjärta. Det är väl inte vad det diskussionen handlar om. Nej, men det är väl inte så att Jimmy Åkesson eller någon annan vill att syriska kvinnor ska dö. Det är inte det handlar om. Och det är väl aldrig det diskussionen handlar om. Nej, men du vet, alltså visst, du vet precis, och de flesta av tittarna och lyssnarna vet precis vad vi menar. Men det här, det värsta är att det här säkert fungerar på många svenskar. Mm. De sitter där, jo men jag har ju hjärta, jag vill ju inte att folk ska dö. Men vad är alternativet? Erik Ullenhag, du har ingen hjärna. Mm. Alltså, du förstår inte att svenskarna alltså, du vill öppna upp för alla syrier att stanna permanent i Sverige för att du har hjärta. Men vad händer med svenskarna? Vad blir svenskarnas resultat av det här? Vad kommer... Nej, men det där har vi pratat om så många gånger, men alltså det är vidrigt, i grunden vidrigt, eftersom han, precis som jag, värderar och ställer olika behov mot varandra. Och han kommer fram till att Sverige och svenskarna är mindre värt än de främlingar han vill ta hit och ta hand om och ge vårt välstånd och det vi har byggt upp. Alltså anser han att du och jag och våra barn och våra gamla är mindre värda, har mindre existensberättigande och mindre rätt till ett tryggt liv än vad främlingarna har. Det är där vi står. Det är vi mot dem, och så enkelt är det, och det är inget att göra åt utom att välja sida. Och beroende på vilken sida du väljer så blir det som det blir. Ja, nej, så är det absolut. Och, ja, vi ska börja avrunda den här sändningen här. Klockan är nu över 9 och vi är bara 2 ikväll, vilket gör att vi får prata väldigt mycket. Men det har varit kul att prova på det här lite med video och se. Vi har haft här runt mellan 220 och 250 tittare hela tiden. Det har fluktuerat däremellan. Så det är roligt. Vi får se vad vi kan göra av det här i framtiden, som sagt. Men framförallt vill jag påminna nu om lördag 14 september. Ta er till Humlegården i Stockholm. Samling 12.30, demonstration. Parollen är bryt inte våra blågula band. Tusentals år av svenskhet, bryt inte våra blågula band. Och det är en kampanj som drar igång då. Det finns mer att läsa på svenskarnasparti.se. Ska vi se, vi ska avrunda här med Magnus. Har du möjlighet att sitta kvar 10 minuter så vi kan köra lite eftersnack? Det har jag. 5-10 minuter. Ja. Då avslutar vi den vanliga sändningen här, och för er som är med live och för er som kollar på videoversionen så blir det ett litet eftersnack efter avslutningslåten här.
Och där har vi avslutat den vanliga podcasten och är istället bara i videoformatet. Ska vi se. Nu tror jag att jag stängde av det, Magnus. Det är mikrofoner. Sluta med. Nej, ska jag se. Nu är den på igen. Nu kan du prata. Nej. nu är det med. Nu kan du prata, Magnus. Så, ja, nu är jag med. Den höll på fram och tillbaka hela tiden. Ja, jag stängde av det. Du började prata mitt i nationalsången. Det är väldigt otrevligt. Magnus, hur kände du att det gick där att köra video? Ja, jag har inte tänkt så mycket på att det var video, så att det var helt lugnt. Mm. Faktiskt. Sen vet jag inte hur jävla stor behållning folk har av det. Alltså på det jag sättet. Vet inte. Som sagt, hör gärna av er radioframmat@gmail.com. Berätta vad ni tyckte med det här med video och sådär. Det är folk i chatten som hade kul åt det och sådär. Det är möjligt att vi kan göra det någon mer gång och sådär. Men vi vill framförallt få in så mycket feedback som möjligt och kanske idéer på hur vi kan utveckla det hela. Och nu börjar det komma lite frågor. Vi ska bara ta 5-10. Jag ska säga det att många vill ju ha gäster. Ja. Och visst, vi har ju haft gäster här tidigare. Och jag skulle jättegärna vilja ha utländska gäster och så vidare. Vi har en hel radda med människor som vi kan få tag på och som vi vill ställa upp. Problemet är att den vecka vi... Alltså, man har inte den tid man behöver på att planera och läsa in sig på och ha kontakterna med och så vidare. Det är jättesvårt att få till det där. Så att det kanske känns som att ja, men det är jättelätt att ju bara ringa upp dem och sitta och pladdra. Nej, så enkelt är det faktiskt inte. Utan ska det bli substantiellt och bra så måste vi ha tid på oss att arbeta med. Och det är därför det inte händer. Mm. Jag har själv ett antal utländska gäster som jag skulle kunna, som jag måste rycka tag i, men då måste jag ha kontakten, inleda, diskutera, resonera och så vidare och så vidare. Så att det kommer, det gör det, men ja, allt eftersom helt enkelt. Ja, och tack vare Realistens satsning på pressstöd så kan det ju bli liksom ökade resurser i framtiden. Mm. Och det är alltså, ni som lyssnar nu, är ni inte prenumeranter på Realisten så blir det idag eller imorgon. För att det är liksom, det är egentligen den enda realistiska möjligheten för Radio Framåt att utvecklas i dagsläget. Det är att vi får det där pressstödet. Så vill ni ha mer Radio Framåt, vill ni att Radio Framåt ska överleva i längden, teckna en prenumeration. Det är så enkelt och det finns inga ursäkter. Det kostar en krona om dagen och det kan man avvara. Ja, men och vill ni inte det av någon outgrundlig anledning, samla 10-15 personer i er närstående, gå ihop, lägg en summa och säg vi kommer för evigt lägga den här summan till en av er i Radio Framåt så att ni kan jobba heltid med detta. Ni får det som ett bidrag. Så är det. Jag ska lite frågor. Snabba frågor här. Det var Backpacker undrade, vad kostar det att vara med i SVP om man inte bor i Sverige? Kostar samma sak som för alla andra, 300 kronor. Vill man vara snäll så kan man donera lite extra eftersom att det blir ganska dyrt att skicka framåt till utlandet. Samma person frågade också om det blir någon livesändning från konferensen i Italien. Det kommer det inte att bli. Jag har inte det med. Däremot så har jag med mig en mobil inspelningsapparat som, och kommer köra lite intervjuer och spela in tal och sånt där och kanske vi kan använda i framtiden på något sätt. Jag skulle kunna ta en fråga här som jag ser. Ja. KL undrar, eller han bumpar Kjetils fråga, vad anser vi om kyrkovalet och huruvida nationella ska rösta och endast då SD finns som alternativ. Ja, är du med i Svenska kyrkan och har rösträtt? Absolut, det kostar dig ingenting. Rösta på SVP. Spelar ingen roll om vi är med eller inte. Rösta på SVP. Precis. Vi behöver sen kan jag ju tycka att SVP kanske borde ha varit med i kyrkovalet om det hade funnits människor där. Men om det handlar framförallt om resurser i det här om läget. Ja, fast resurser hit och resurser dit. Kostar det något att ställa upp i kyrkovalet om man inte har propaganda? Nej, inte mycket. Men det, alltså, ska du göra någonting av det? Visst, man kunde ställa upp bara för sakens skull. Men... Ja, det kunde man. Det är ändå en hel del människor som, och många utav speciellt de äldre, har ju ett visst annorlunda sätt att se på saker och ting. Men i alla fall, det kan vi tycka vad vi vill om. Du ställer inte SVP upp i kyrkovalet, men om du ändå går och röstar, ja, rösta på SVP. Ja, precis. Jag fick en fråga här om det inte skulle bli en utlottning av realistenprenumerationer. Det kommer ske i nyhetsbrevet. Gå in på radioframåt.se, skriv ut på nyhetsbrevet och där kommer det komma information hur du kan vinna de här prenumerationerna. Vi får också en fråga här angående varför PayPal har stängt ner för Svenskarnas parti och för massa andra sajter, och det är för att det drivs en kampanj från vänsterextremister för att där de anmäler
hela tiden med massa olika anklagelser som är falska, men PayPal orkar inte kolla upp det och stänger istället av kontot. Så enkelt är det. Och vi har på radioframåt.se möjligheten att donera pengar också med bitcoin, så det kommer bli mer tillgängligt för fler saker här i framtiden. Så läs gärna på om det eller vänta på Radio Framåt specialprogram om bitcoins. Så ja, det är ett alternativ som vi kan använda idag. Annars är det banköverföring, det är inte så svårt. De flesta till och med internetbank, så det handlar om att knappa några gånger. Visst, så man kan ju till och med lägga in hos sin internetbank, så kan man ju lägga in automatiska överföringar. Ja, precis. Man kan ha månadsöverföringar. Ja. Som, och vi har några stycken som gör det för Radio Framåt. Precis. Tack så mycket förresten. Absolut. Jättebra. Vi har även några som gör det via PayPal. Tack ni också. Ja. Ni är precis lika bra. Jag har en fråga här från DASDAVVE. Snälla, skaffa gärna längre och mer underliga. Das Dave. Ja, alltså Das Dave. Aha, Das Dave. Jaja, skitsamma. Vad tror du om att skapa vita enklaver typ som Craig Paul Cobbs projekt i USA? Jag tror att det är en alldeles utomordentligt bra idé om rätt personer med rätt inställning till livet i ungefär samma tid i livet. Primärt då barnfamiljer och liknande tror jag på. Skaffar boende nära varandra till att börja med. Så tror jag att det är alldeles utomordentligt bra. Det kan vara svårt om du kommer in en singelkille i sammanhanget naturligtvis som har andra intressen och så vidare. Det här kommer ofta ske på landsbygden och så. Jag tror att det är jättebra. Jag tror att Craig Paul Cobbs gör ett generalfel i att blanda in National Socialist Movement i det hela. Men idén är bra och det har försökts. Den hedervärda Josh Turner gjorde det och det gick åt helvete för att Hollywood-nazisterna förstörde det. Och så vidare. Men absolut, jag tror att vi kommer behöva sånt här i framtiden. Mm. Med rätt människor. Jo, nej, vi kommer behöva gå åt det hållet på olika sätt. Så enkelt är det, det kommer vi inte ifrån. Ska vi se. Roligt att vi skrev idag på Realisten om nedstängningen av Torsteina-butiken. Ja. Och då skrev vi ju att borgmästaren i Tromsö hade kallat det en glädjens dag eftersom att butiken heter Tromsö. Jaha. Och då har en vän till oss har skrivit till honom så här, på vilket sätt, på Facebook han skrivit, på vilket sätt är det en glädjens dag att vänsterextremister hotat en fastighetsägare till att slänga ut en hyresvärd? Skulle det vara en glädjens dag om vi skulle åka hem till dig och försöka elda upp din bostad vid tillfälle med? Och då tar nu någon tidning där i Tromsö gjort en stor artikel på det här. Svenska nynazister hotar med att bränna ner huset i Tromsö. Fy fan vad de är så löjliga. Alltså det här med att koka soppa på spik, ja. Det är vi ju väldigt, väldigt bra på. Det var en retorisk fråga på grund av ditt dumma uttalande. Ja, idiot. Idiotmedia, de är lika dumma i Norge som i Sverige. Snabbis här från KL som jag tänkte ta upp. Tror ni på den parlamentariska kampen? Jag själv har mycket starkare tro på den utomparlamentariska kampen då inte behöver spela efter järnhällens regler. Det måste vi ändå i och för sig, men ja. Saken är den att det ena utesluter inte det andra. Som jag sa under mitt tal på Vision Europa. Nordisk vision. Någon vision var det. Någon vision. Det senaste i somras här, så sa jag det att jag ser SVP som ett allomfattande nationalistiskt oppositionsparti. Oppositionsorganisation som innehåller alla olika aspekter. Inklusive utomparlamentarisk kamp. Men utomparlamentarisk kamp är inte detsamma som väpnad kamp. Det ska ni komma ihåg, kära lyssnare. Utomparlamentarisk kamp är sån kamp som inte bedrivs i parlament eller strävan efter parlamentarisk makt. Och SVP har förlag, vi har radio, vi har mediasatsningar, kulturverksamhet, vi har friluftsaktiviteter och så vidare och så vidare. Det är utomparlamentarisk kamp, så att vi omfamnar detta, vi utför detta. Och det är bra. Väpnad kamp är någonting helt annat. Och det är egentligen ingen idé att prata om överhuvudtaget, ärligt talat. Nej. Nej, det är klart att det inte är. Och jag menar, precis som jag sa tidigare under ordinarie sändningen, att
att ta sig in i parlamenten har flera fördelar, och vi ska arbeta med den, med det benet också så länge vi kan. Sen om det kommer det ensamt att lösa det? Nej, självklart inte. Precis som jag sa, makten förändras inte i parlamenten eller i demokratiska val. Det är inte där förändringen sker. Det är en mycket större process. Men det betyder inte att vi inte ska in i parlamentet, för det har så många fördelar. Och självklart är det, att som nationalist bör alla gå och rösta på Svenskarnas parti för att se till att bygga den grund för att sen kunna bygga även den utomparlamentariska delen. För så blir det ju. De resurser som kommer via det parlamentariska arbetet kan också gå in i att trycka fler böcker, kan också gå in i att starta upp kulturcenter, ungdomscenter, kaféer, allting som vi behöver. Men den parlamentariska kampen ger legitimitet, den ger ekonomi, den ger möjlighet till lokalt inflytande, att nå ut till människor. Att bortse från det är att säga att jag vill bara använda min ena arm och knappt det. Mm. Absolut. Jag skulle vilja ta tillfället akt här och svara på... nu står det att alla... Det blir folk får samma namn i kommentarsfältet. Jag vet inte om det stämmer. Nej, eller så är det någon som skriver väldigt mycket. För mig är det inte så. Jag har KL igen. Någon kommentar om lördagens motaktion mot svenska nationalister som brutalt misshandlades av rasfrämmande polis. Och i Umeå. Umeå. Ja, vad tycker vi om det? Det är för jävligt. Ja, alltså den här videon är så motbjudande. Så jag, ja. Ja, vad ska man säga? Det är sjukt. Först och främst så ska inte rasfrämlingar få vara poliser i Sverige. Det borde vara en grundläggande sak, medborgarskap och dylikt ska vara förbehållet etniska svenskar. Etniska vita. Och de ska inte få ha den här typen av maktbefogenheter, naturligtvis. Nu har de det, och det är för jävligt, och det som händer där uppe var vidrigt att se. All heder åt grabbarna, och hoppas det gick bra, och på åt igen bara. Mm. Ja, så är det. Vi ska väl börja avrunda nu, Magnus. Det börjar bli sent. Eller vill du ta någon mer fråga? Jag tyckte det var kul att svar på frågor. Sitta och snabbsvara på frågor. Vi kan köra några frågor till. Det var mest du som hade bråttom, inte jag. Ja, nej. Jag har fortfarande bråttom, men i alla fall. Hittar vi något då? Kom igen, Dan. Dra någonting. Vi tar tre frågor till då. Jo, jag kan svara här. Magnus, kan man se dig i dokumentären Rasist? Ja, visst. Det har gått många år, och jag har... Alltså, mina belackare... Och det är nog inte Simon är. Jag räknar inte in dig i den skaran, eftersom du är en glad gubbe. Men jag har undrat varför det har tagit så lång tid innan någon har uppfattat eller tagit fram det här eller lyft fram det. Svaret på frågan är ja. Man kan varför sjunger du fel? Varför sjunger jag fel på nationalsången? Det är för att jag är onykter. Och 15 eller vad är det? Ja, 14 tror jag att jag är där. Ja, det är bra att börja dricka då. Ja, Simon är det är jag. Ja. En fråga från Backpacker. Tror ni inte ifall ett parti som till exempel SVP skulle få så pass stor plats i det politiska rummet att de bara skulle bli förbjudet av de nuvarande makthavare? Jo, förmodligen. Men jag vet inte vad det gör för skillnad. Men jag menar, det är också så här, den dagen vi får... Alltså, revolutionsromantikerna ska förstå att du kan inte bedriva en revolution. Du kan inte utföra en revolution innan du har ett visst antal utav befolkningen på din sida. Det går inte. Det har revolutionärer förstått i alla tider. Du måste ha ett visst antal människor på din sida när du kan göra någonting. Och det är samma här. Vi skapar en organisation, en allomfattande struktur som väcker människor, om man använder ordet, och skapar strukturerna som behövs för att kunna möta de eventualiteter som kommer. Men om någon nu känner för att starta en revolution, ja, men gå ut och gör det. Problemet är att det kommer gå åt helvete, och det är väldigt fort. Ja, men alltså, det kan inte vara någon som tror att man kan genomföra en revolution utan att ha liksom folket med sig på något sätt. Alltså att nej, gå ut som hur får man folket med sig? Ja. Genom kulturarbete, genom media, genom öppna aktioner på stan, genom demonstrationer, genom att ställa upp i val, genom att erövra ett mandat här, ett mandat där, genom att synas i det offentliga rummet och så vidare. Precis som Benito Mussolini gjorde, precis som alla möjliga på både höger- och vänsterkanten, om vi ska använda det gamla tråkiga värdeskalan, har gjort genom tiderna. Men du kan inte
med 0,005% utav befolkningen går ut och tror att du kan få till bestånd en förändring. Mm. Nej, men nej, så enkelt är det. Ska vi ta sista frågan? Ska man verkligen avsluta i moll här? Jag vet inte. Eller ja, det behöver man inte göra. Så här, Antivita planerar vattenkrig mot oss på lördag. Funderingar kring detta. Det där, alltså, egentligen borde vi inte ens lyfta det, men eftersom att den här personen spammar kommentarsfältet så lika bra fråga, eller svara. Jag skiter i vad de gör. Vad som sker på lördag sker på lördag. Vi går dit för att göra det vi ska. Ja. Vi går dit för att nå ut med vårt budskap. Och de kan göra precis vad fan de vill. Det löser sig alltid i slutändan det där, ser du. Ja, alltså det är ingenting att bry sig om. Jag tänker inte peka ut dig, the bad guy. Men många människor som vill lyfta de här sakerna gör det för att de vill skapa oro. Så att strunt i vad folk säger, det är bara god. Alltså, de har så stora munnar och så små armar. Ja. Det är bara, ja. Kör på lördag 12.30 14 september, Humlegården. Nu ska vi avsluta det här, Magnus. Humlegården. Ja, nu avslutar vi det här, vi tackar för oss. Så här är det, det här var lite försnack och lite eftersnack. Ni som ser på videon ser det här också i efterhand, men normalt sett kommer det här bara vara för live-lyssnare. Ja. I framtiden. Så att, vill ni vara med och kunna ställa frågor på det här sättet i framtiden, teckna en prenumeration, eller vill ni inte kunna det, teckna en prenumeration ändå. Mm. Så enkelt är det. Vi är tillbaka nästa måndag, då ska jag berätta om hur det var i Italien. Magnus ska berätta om hur det var i Stockholm. Jonas ska ha blivit frisk. Och vad är det för datum? Det är 16 september. Kör vi. Oh yes. Nu gå och lägger. Det är sent nu. Absolut. God natt. God natt.